Hej och god kväll, varmt välkomna ska ni vara kära tittare till Television Sverige. Ketty heter jag och leder programmet som er programledare ikväll. Är så tacksam att få vara här ännu en kväll tillsammans med er och där vi får förhärliga Jesus och där vi får höra allt underbart som Jesus gör i människors liv och vad han har gjort och fortsätter att göra. Och också som sagt så är det här ett program där vi ett väldigt utåtriktat program där vi faktiskt sträcker oss ut till att du ska få en beröring där hemma. Du ska få uppleva Guds närvaro. Och är det på något sätt som vi kan hjälpa till på den här kanalen. Att det ska faktiskt bli en välsignelse för dig. Om du inte känner Jesus också på den här kanalen. Så ska du få en. Vi ska få göra vårt bästa hur vi kan presentera Jesus för dig. Och massa med andra saker som vi gör också mot slutet här på kvällen. Så har vi också en bön. För er där ni kan skicka in era böneämnen, då kan ni göra det via live. Ni kan skicka in dem på själva Facebook-appen bara. Eller mejla in dem till oss. Och så ska vi be för er som vanligt som vi brukar göra. Ikväll så, ja det är väldigt, väldigt härlig Guds närvaro redan nu faktiskt. Och vi är så tacksamma för vi ska få ha så fina gäster med oss ikväll som ska få dela av sitt liv och vad Jesus gör och gjort och och bara för att du ska kunna få ta del av den välsignelsen. Jag tycker att det är så underbart med det här programmet att det kommer människor frivilligt hit för att prata om Jesus. Det kommer människor hit som frivilligt vill lägga ner sin tid för att berätta om vad Jesus har gjort och berätta vad Jesus gör. Men också som har en nöd för dig som kollar just nu. De har en nöd, därför kommer de hit, för att det finns en nöd för dig som kollar. Att de vill sträcka sig ut att kanske det här ordet som jag har på insidan, kanske det kan vara en välsignelse till någon som kollar. Och det tycker jag verkligen inte ska bara ta för givet. Att vi verkligen förbereder våra hjärtan under den här kvällen. För att faktiskt få ta emot ifrån den helige ande. Hur han vill vidröra oss. Och som sagt, som jag brukar vanligt säga också. Att den helige ande är inte begränsad av att du sitter där hemma. Och att vi sitter här just nu. Att vi har faktiskt bett och vi ber om att Guds ande ska verka igenom kamerorna. Och strömma igenom in i ditt hem. Förändra atmosfärer och verkligen få förlösa sin ande och sin närvaro över dig och ditt liv och din familj. Men jag vill bara kort ta en liten presentation om kvällens gäster som ska vara med oss ikväll. Vi har pastor Johnny Foglander som ska vara med oss och som ska dela. Han är känd från hela Sverige och mycket delar av olika länder av världen. Rest runt i så många länder och verkligen predikat och förhärligat Jesus och har haft en stor betydelse också in i mitt liv. När jag började i Bibelskolan, kom in på Livets ord, så var hans lektioner alltid någonting som vi såg fram emot. För att det fanns en sån uppenbarelsens ande över hans lektioner. Och det finns så mycket mer vi ska berätta om honom, så jag ska fortsätta. Han kommer alldeles strax och ni ska få ett Guds ord av honom. Sen ska vi också få förmånen att intervjua honom. Så att häng kvar där. Så har vi också med oss Carmelia Adeström som är med oss. Och hon kommer också få dela om vad Jesus har gjort i hennes liv lite mer också. Men också det här profetiska som hon har upplevt att hon har fått ifrån Herren. Så verkligen stå med oss där. Och så har vi Lena också Hiller som är med oss också ikväll. Som likadant där ska vara med och så ska vi be för er sen där. Det finns så mycket fantastiskt för oss ikväll. Jag tänker att jag vill inte slösa tiden med att sitta här och prata just nu. Så att jag tycker att vi på en gång går till en lovsång. Och så kommer vi tillbaka så är pastor Johnny snart tillbaka med oss här. Med ett Guds ord. Och så kliver vi in i den här kvällen. Så jag bara vill säga det in i den här lovsången också. Förbered ditt hjärta att ta emot ifrån Herren ikväll. Och bara ge dig här i lovsången. Så är vi snart tillbaka. Så, väldigt härligt att få vara med i studion ikväll och att få vara med er som också sitter framför en skärm av något slag och bara hänger med och är med den här kvällen. Jag skulle få börja ikväll med att bara dela lite Guds ord tillsammans innan vi går vidare sen. Och jag känner att jag vill ta upp och tala lite grann här om någonting som har legat på mitt hjärta sen ett halvår tillbaka och lite mer. Och det är helt enkelt det som man brukar kalla skapelseordningen. Och kära någon, säger du, vad är det för någonting? Jag har knappt aldrig hört det ordet förut. Nej, jag kan förstå det. Det är inte liksom kanske ett ord som vi svänger oss med i vardagen och kanske inte heller så vanligt om man går på ett möte i en kyrka. Men det är inte så komplicerat egentligen, utan om du tänker dig detta med
att Bibeln säger att Gud har skapat allting. Allt som existerar, både synligt och osynligt, säger Bibeln. Allt har blivit skapat genom Jesus Kristus. Det här kan man läsa i Kolosserbrevet, det första kapitlet. Allt har blivit skapat genom honom och allting uppehålls också genom honom. Och då skulle man kunna säga så här att skapelsehandlingen inte bara blev liksom ett fyrverkeri som smällde och dundrade. Du vet, man står och tittar på ett vackert fyrverkeri, va? Men det är ju väldigt snabbt över och sen finns det inget kvar. Och man kan säga att skapelseordningen är helt enkelt allt det Gud byggde in i sin skapelse för att den skulle finnas kvar. För att den skulle bestå efter själva skapelsehandlingen. Så det är helt enkelt alla de olika saker som är med och uppehåller skapelsen. Och gör, som jag sa, att den fortsätter att finnas. Och det betyder ju att det finns både sådana delar av skapelsordningen som helt ligger utanför våra kontroll som människor. Vi kan inte påverka det. Ibland kallar vi det här för naturlagar, naturkonstanter och annat sånt. Men det finns alltså saker som Gud på det sättet har lagt in och byggt in i skapelsen. Men sen finns det också sånt som vi är med och påverkar. Som där våra ord, där våra handlingar påverkar och får konsekvenser, både på gott och ont kan man säga. Och det är också en del av skapelseordningen. Så man kan säga att det Bibeln ger oss som olika riktlinjer hur vi ska leva och hur vi ska leva tillsammans, eller som det också ibland står i form av budord, det är en del av den här skapelseordningen. Och det som jag vill röra vid ikväll här, det är allvarligt i det här, det är att om vi människor vänder oss emot skapelseordningen eller om vi gör uppror emot den, så är det någonting som slår tillbaka på oss själva. Och det är det som är det allvarliga med det. Allt som är i enlighet med skapelseordningen kallar Bibeln för det naturliga, eller att det är naturligt, eller i enlighet med naturen. Det är alltså i enlighet, det är inte bara att man är snäll mot naturen, utan det är i enlighet med Guds ordningar. Och tvärtom då, så blir det som är emot Guds ordningar onaturligt. Så det är också begrepp som man kan hitta i Bibeln som talar om det här. Och jag tänkte faktiskt bara gå till själva början. Därför att i Bibelns första kapitel så handlar det just om skapelsen och hur Gud skapar. Och själva crescendot där, det är ju på något sätt att han skapar människan. Det är helt makalöst egentligen det som står här. Jag tänkte bara läsa de här verserna från första Moseboken 1. Där står, Gud sa, låt oss göra människor till vår avbild, till att vara lika oss. De ska råda över fiskarna i havet, över fåglarna under himlen, över boskapsdjuren och över hela jorden. Över alla kräldjur som rör sig på jorden. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem och sa till dem, var fruktsamma och föröka er och uppfyll jorden. Lägg den under er och råd över fiskarna i havet, över fåglarna under himlen, över alla djur som rör sig på jorden. Så det är ju två saker som kommer fram väldigt tydligt här. Det första är att Gud skapar människan till sin egen avbild. Och jag skulle påstå att det är ju egentligen det högsta Gud har skapat. Vad skulle kunna vara mer än hans egen avbild? Det är ju en sak som naturligtvis är svårt att förstå när man ser på den spruckna värld vi har runt omkring oss. Men det är ändå det som var det ursprungliga. Vad människan blev skapad till. Guds egen avbild. En annan sak som vi ser, det var att människan blev satt att råda över Guds skapelse här på jorden. Människan skulle utbreda sig på jorden, sa Gud. Och människan skulle också råda över djuren, över naturen. Vi var helt enkelt satta och sända att bygga Guds rike i den här
materiella världen, precis som Guds rike finns i andlig mening i hans himmel, så skulle människan utbreda och bygga Guds rike. Och jag ska inte gå in så mycket nu på allt detta med vad som hände där och syndafall och annat. Jag lämnar det, utan jag vill bara fokusera lite grann på det här, för det är det jag upplever som så allvarligt i vår tid, att Gud skapar människan och människan är man och kvinna enligt Bibeln. I hebreiska, som är Bibelns grundspråk här i Gamla testamentet, så står det till och med manligt och kvinnligt, står det bokstavligen. Till manligt och kvinnligt skapade han dem och Gud välsignade dem. Och då känner jag så här, att när vi är i en tid nu där så mycket av det här på ett sätt ifrågasätts, och att när vi människor tycker att vi ger oss själva rätten att definiera vilka vi är. Att vi inte låter skaparen definiera oss längre, vem han har skapat oss till, vad han har gjort oss till. Utan vi ska själva definiera, nej jag är inte man, nej jag är inte kvinna, jag är inte det, jag är det, jag är det, jag är det. Så ligger det underliggande i det ett uppror mot skapelseordningen och mot Gud som skaparen. Vänder man sen till nästa kapitel så ser man någonting som också introduceras omedelbart i själva skapelsens början. Nämligen att Gud skapar dem till man och kvinna, men Gud för dem också samman i äktenskap. Det är något som hör till skapelseordningen. Att man och kvinna som skapas till Guds avbild likvärdigt också förenas till ett, säger Bibeln, genom äktenskapet. De två blir ett kött. Det vill säga en väldigt stark förening som gör att man på ett sätt blir som en person, ett kött. Samtidigt förblir man ju två individer såklart. Men det är också en del av Guds skapelseordning. Och det är likadant här. Vi har på något sätt tänkt att vi tagit oss rättigheten att omdefiniera det här och hitta på alla möjliga liksom varianter av det. Jag tänker också på det som hör ihop med detta, nämligen människans sexualitet. Att ett typiskt tendens i vår tid, det är att vi totalt skiljer sexualiteten från fortplantningen. Och det är också en sak som vi kan se här från början i grunden som Gud lägger. Att vår sexualitet är till för fortplantning. Var fruktsamma, föröka er, uppfyll jorden, sa Gud. Och sen att sexualitet kan vara något njutningsbart, något lustfyllt mellan makar, det är en annan sak. Det är inte något fel på det och fel med det på något sätt. Men just den här tendensen att vi så tydligt försöker bara skilja det åt, som att det inte på något sätt har med varandra att göra. Men det har med varandra att göra. Det är ju bara en väldigt enkelt konstaterad att om alla människor bara så där skulle sluta att ha sex med varandra utöver hela jorden, så skulle människosläktet dö ut på en generation. Det är ett faktum. Så att det har ju med att just det här som vi sa, skapelsens fortlevande, att det fortsätter att finnas, fortsätter att finnas till. Och därmed så har ju Gud satt sina ordningar för hur han har tänkt detta med samliv, hur han har tänkt att det ska fungera. Och där är Bibeln väldigt tydlig att sex är någonting som är till för de två makar som har gått i förbund med varandra i äktenskapet. Och Bibeln känner inte till någon annan form av äktenskap än mellan en man och en kvinna. Det är det som vi ser i det ursprungliga. Det är det som vi ser i skapelseordningen. Och sen finns det ju många exempel på i Bibeln hur människor på något sätt bryter mot detta, gör uppror mot detta. Det är liksom inget nytt under solen, utan det fanns redan på Bibelns tid. Men det gör också att man i Bibeln kan läsa
om konsekvenser som följer. Och jag tänkte jag skulle läsa ett sånt sammanhang som just tar upp mycket om sexualitet som har gått vilse, så att säga. Och det är från tredje Moseboken, det 18:e kapitlet. Jag ska inte alls läsa allt som står där, utan man kan säga så här, att största delen av kapitlet ägnas åt att beskriva olika former av incestförhållanden. Det är alla möjliga olika nära förbindelser i familj och nära släkt och så, som Gud säger att så ska ni inte göra. Sen så småningom så går det över att tala om homosexuella förhållanden, och sist så talas det om sex där man beblandar sig med djur, det vill säga så kallat tidelag. Men efter det här så säger Gud så här i vers 28 i det här kapitlet: gör inte något sådant, säger han, så att landet spyr ut er, liksom det har spytt ut det folk som har bott där före er. Och just det här uttrycket har fastnat i mig. Landet spyr ut sina invånare. Att det är som att när vi människor gör uppror mot Guds skapelseordning, och ju längre vi går i det, så framkallar det, om jag får använda den här bilden nu då, så framkallar det liksom kräkreflexer ifrån den natur, ifrån den värld där Gud satte människan att egentligen råda över den och vara ledare i den här världen. Så stöter istället naturen ut människan, stöter ut, spyr ut landets invånare, står det. Och det är ju väldigt allvarligt naturligtvis. Och det fanns redan här på den här tiden. Det här är ju liksom nästan 3500 år sedan som det här handlar om. Och jag upplever att det här är så viktigt i vår tid. Därför att de här frågorna som du alla vet på olika sätt finns runt omkring oss, aktualiseras. Och inte minst också i våra kyrkor och församlingar. Och jag tror så här, jag tror att vi behöver se helheten i det här. Vi behöver förstå djupet i att när vi går emot Guds skapelseordning, så påverkar det inte bara oss som människor. Det påverkar inte bara våra relationer, utan det påverkar själva naturen, själva skapelsen. Och jag har en känsla av att många gånger, jag säger inte att det är fel på något sätt, men lyssnar man på förbönen som föregår i våra församlingar och förbönen som bärs fram inför Herren, så får man ibland en känsla av att det vi på något sätt söker efter, det är att folkhemmet ska upprättas igen. Och det är ju inte riktigt så Gud tänker, utan han tänker att hans rike ska komma, att hans rike ska utbredas. Vi ber emot att våldet ökar. Ja, självklart, det är inget vi vill se någon av oss. Att otryggheten ökar i samhället, att stölderna ökar, att psykisk ohälsa ökar och så vidare. Men jag skulle säga att många av de här sakerna är egentligen symptom eller en konsekvens av någonting annat. Och där handlar det inte som sagt enbart om, idag talar ju många om de här miljöfrågorna också. Och för många är det kanske den viktigaste frågan just nu. Klimatet och miljöfrågorna är likadant där. Tar man del av nyheter och tv och någonting, så finns ju det där hela tiden. Och vi som kristna, som Guds församling, kan lyfta fram en annan aspekt på det. Visst, jag tror också att våra handlingar som människor är med och påverkar. Skövlar man regnskogarna i Amazonas till exempel, så är det klart att det blir konsekvenser av det. Ingen tvekan om det. Men det finns liksom en annan förbindelse också. Och jag ska läsa ifrån Hosea bok och det 4:e kapitlet. Där står det så här ifrån början av kapitlet: hör Herrens ord, ni Israels barn, ty Herren går till rätta med dem som bor i landet.
eftersom ingen sanning och ingen kärlek och ingen kunskap om Gud finns i landet. Man svär och ljuger, mördar och stjäl, begår äktenskapsbrott. Man far våldsamt fram och blodsdåd följer på blodsdåd. Jag skulle påstå nästan en beskrivning av dagens Sverige. Men så kommer fortsättningen. Därför, alltså på grund av detta, därför sörjer landet. Och allt som lever där tynar bort. Det vill säga djuren, fåglarna, naturen, allt som lever tynar bort. Både djuren på marken och fåglarna under himlen, till och med fiskarna i havet förgås. Så i Guds ord så finns det en tydlig koppling också till de här aspekterna. Att när vi, ju längre vi går i ett uppror mot Guds skapelseordning, desto mer kommer skapelsen att slå tillbaka mot oss. Och långsiktigt så leder det här till sönderfall och upplösning. Och det är det jag känner själv personligen som ett djupt allvar i mitt hjärta, vart vi är på väg egentligen. Därför att tycker vi idag att det är sönderfall och upplösning, så är jag rädd för att det bara är början. Och därför så måste vi också i Guds församling, vi måste se att de här frågorna är viktiga. Gud har sagt att församlingen är sanningens pelare och grundfäste. Och om vi abdikerar från sanning, var finns den? Var finns pelarna då? Var finns grundfästena då? Och jag tror också så här, jag ska avsluta med det här, men jag har ju levt med detta och sett också att vi gärna i våra församlingar också som förkunnare, att vi gärna så att säga lämnar de här så att säga heta frågorna att vara just sanningsfrågor och diskutera och prata och predika och så vidare om dem utifrån sanningsaspekten. Utan vi tar gärna istället den pastorala aspekten på det, det vill säga hur vi ska bemöta människor, hur vi ska ha olika policyfrågor hit och dit. Och jag menar, där finns det en helt annan sida. Där kan vara komplext och det kan vara mycket man kan behöva bearbeta och jobba med där. Det håller jag med om helt fullt. Men det blir fel om vi gör det till vårt enda fokus. Det blir fel om vi inte också har med sanningsfrågorna som en tydlig aspekt på det hela. Så jag vill bara skicka med dig det här och att också hoppas jag förmedla någonting av allvaret jag själv känner i det här. Jag måste säga att jag har inte fruktan på det sättet, men jag känner mig genuint orolig för vårt land, för vårt folk, vart vi är på väg. För jag ser ju, sett utifrån Guds ord, som jag sa, att vi i det här landet i 2020-talet där vi är nu, vi driver på en utveckling allt längre och längre i ett uppror mot Guds skapelseordning. Och det kan inte sluta väl om vi bara fortsätter att gå på den vägen. Så med det så ska jag bara lämna ifrån mig här och säga Gud välsigne dig. Vi kommer att fortsätta att prata, Ketty och jag tillsammans här. Och jag tror att det är en lovsång nu. Så får du ta del av den. Yes, vi är tillbaka. Tack så mycket Pastor Johnny för Guds ordet. Vi ska fortsätta gå in i det lite senare. Men vi har faktiskt med oss våran tv-chef Gavdat ifrån Norge just nu. Så att vi ska se om vi kan få med oss honom här nu. Sådär. Hej Ketty. Hej Gavdat. Hej. Det är så fantastiskt att sitta bara och höra på fantastisk undervisning och ha och se dig på TV ikväll och den fantastiska gäst du har ikväll. Ja. Fantastisk. Mm. Det är verkligen underbart. Vi må bara vara frimodig, som säger på norsk, att vi bara uppmuntrar alla som ser ikväll, det är många som ser ikväll, och vara partner med Vision Sverige.
Och det är, vi tror att det är många som är välsignade på Vision Sverige. Se på kanalen i Sverige och i Norge. Och vi tror det är tusenvis av människor som ser på det var enaste kväll. 5 dagar i uka med livesändning på arabisk och farsi och på svensk hver kväll. Och vi körde den nu i november en kampanj. Vi kallade det 7-7-7. Det är 777 sten som vi tränger till att bygga in i Himalayas mur som vi snackar om flera gånger nu i nästan halvt år. Och det vi är så tacknämliga, vi är så tacksamma att vi är så många som allerede köpte sten. De köpte en sten eller två och de skriver till oss på Swish och de säger att 500 kronor är en sten. Och vi upplever detta som en väldigt positiv och väldigt varmt. Att det inte, vi står inte alene, men vi växer och växer och växer. Och Vision Sverige familje växer och växer. Och vi appellerar ikväll. Det är en fantastisk kväll och vi bara tror att folk kan vara med. De kan få en, kan köpa en sten och få CD för Irene Andersson. Eller om de köper 2 sten för 1000 kronor, de får den Isabella Staxets bok som är en fantastisk bok. Men det är inte viktigt, vad ska du få tillbaka? Men det som är viktigt är att du så i god jord. Du bara gör något med tro ikväll att visst du är välsignad av Vision Sverige, stå med oss och bygga den muren med Himalayas mur i november. Vi trängte 1000 sign. Och kom allerede 270 och vi bara har 770 eller 770 stenar. Igår kom 7 stenar. Vi är så tacknämliga för var gåva som kom. Och vi tror ikväll ska vara en enorm respons. Vi tror ikväll ska folk ska vara med. För du bara så, och när du så du höste, du så i Guds jord, du så i god jord, du så i Guds rike och där folk kom tillbaka. Vi är så tacknämliga att vi har ett plattform som detta som kan präka sannheten som vi hörde ikväll. Det är fantastiskt. Det är så bra. Ja. Amen, amen, verkligen. Det är så fantastiskt att kunna få stå med i sånt här arbete. Så verkligen, jag vill också tacka från oss här i studion också. Att tacka för alla våra givare som står in och står med i den här kanalen. Och verkligen tror på den här kanalen och... Ja, som precis Gavdat pratade om här också, att du får stå med i det när du står in din gåva, så står du tillsammans med oss i den här och Nehemja muren som Gavdat också pratar om, är att vi får bygga upp den här muren som ett beskydd runt kanalen. Och där får du vara med i både att så in i pengar men också i bön, är oerhört viktigt. Mm. Och det är Katie, det är många som ber för kanalen. Vi får var enaste dag flera e-poster, folk ringer och folk bara har hjärta för kanalen. Så vi vet att det är många är ute som ser på att kanalen är, det är för dem, den som ger mat till dem åndelig. Ja. Och den kanalen är välsignad så många. Mm. Och vi är så tacknämliga att i år vi har upplevt så mycket generositet. Ja. Av det svenska folket. Mm. Och vi bara må nå målet i november och december. Och vi bara har tro att det kan vara en stor välsignelse ikväll. Mm. Att folk ska stå med oss och bara bygga kanalen vidare med oss. Så detta blir från Sverige och till Sverige. Och vi har så tacknämliga att Zoran ska komma med mig senare efter klockan 8. Vi ska bara komma lite kort fram och tillbaka och bara ge en rapport om vad Gud gör ikväll. Så var med oss, vi ska inte stjäla så mycket tid med programmet, men var med, sänd din gåva. Det här telefon är öppen nu, 08502-35070. Och det är folk som tar telefon och snackar med dig, ber för dig och så ta din gåva. Eller swish med oss, och den swish kommer direkt till oss. Eller om du är i Norge, ge din gåva i Norge så vi kan också läsa detta. Och vi är välsignade tillsammans, vi kan göra en skillnad i Sverige. Yes. Det blir bra. Det låter bra. Amen. Vi syns Amen. Snart på Gavdat och jag. Ja, okej då. Yes. Ja, amen. Verkligen, vi är så tacksamma för, som sagt ännu en gång, alla givare som står med oss. Gavdat kommer komma in lite senare som vi hörde med vår kära kollega och vän Zoran också. Men nu har vi ju här i studion som faktiskt har varit här hela tiden, men nu får vi intervjua dig. Pastor Johnny och Åsa, varmt välkomna ska ni vara hit. Tack. Tack så mycket för ditt Guds ord här i början. Verkligen så starkt och en sån sanning att det får stå upp för en sån renhet också. Vi pratade om det innan här, om en renhet som man bara får uppleva i studion också medan du pratar. Och det är oerhört viktigt det här. Ja, jag är så glad att ni är här, du vet.
Det är ju så intressant och så kul alltid liksom man får kolla tillbaka och när man får träffa människor som haft betydelse också i ens liv och att man, var man står idag och så vidare. Vi kom in, hela familjen, vi kom in väldigt nyfrälsta egentligen. På Livets Ord och så kom vi in på Bibelskolan och då var ju du en av lärarna där. Ja, det var ju verkligen så. Jag kommer ihåg det att vi var alltid så här efteråt, alla mina vänner när vi gick där liksom var alltid så här wow. Liksom, vilken uppenbarelse varje gång vi kom ut därifrån. Så var det alltid så här, wow, kan du tänka det här och det här? Och jag kommer ihåg någonting som verkligen fastnade hos mig. Det var det här just ämnet Guds karaktär. Om att Gud är en god Gud. Och det bara verkligen slog in det. Men när man kommer från ett ganska så, vad ska man säga? Alltså egentligen hade jag ingen kristen bakgrund så överhuvudtaget. Men det kristna liksom, vi visste var ju väldigt religiöst. Och väldigt mycket regler och ritualer egentligen är väl egentligen som man ska göra typ för att kunna uppnå och vara liksom bättre. Jag kommer också lite grann från det här, vad ska man säga, lite katolsk bakgrund då, liksom. Och då är det väldigt mycket på sånt sätt liksom att inte att alltså Guds godhet, han älskar dig redan så som du är. Och jag kommer ihåg att det verkligen liksom gjorde någonting med mig, de lektionerna. Så att jag såg alltid fram emot dem. Men jag tänker så här, alltså, du har ju gjort så mycket. Liksom. Du har ju fått resa i så många länder och verkligen fått vara ett sånt verktyg för Herren. Och, du har ju predikat på eller predikat för mer än 25 000 bibelskoleelever. Visst är det så? Ja, Det stämmer. är ganska mycket. Det är ganska mycket, ja. 25 000 bibelskoleelever. Ja, med, och haft minst en kurs med dem då. Wow. Inte bara ett möte, utan. Ja, det är så Ja, det är stort. mycket. Ja, det är stort och rest runt i så många olika länder och varit med och i 20 år så har du liksom varit och rest väldigt mycket så att det var nästan 2 helger som du fick vara hemma liksom. Visst var det så ungefär? Ja, jag brukar säga att jag var nog hemma. Jag var borta 3 av 4 helger under terminen då. Sen tog jag det lite lugnare på somrarna. Men det är klart att det är ju en aspekt också att Åsa här och barnen fick vara själva mycket på. Man kommer ihåg att det var nog alldeles speciellt att ha liksom det här fredagsmyset med familjen när det var en gång i månaden. Som man hade det liksom. Speciellt. Det vill jag gärna höra lite grann också sen mer om liksom i de grejerna. Det är intressant tycker jag. Just de här grejerna. Men du har ju predikat så mycket runt omkring. Mer än 50-tal liksom. Ett 50-tal länder. Där du har predikat runt och mycket inom Europa. Mycket inom. Du brukar säga någonting från. Från Los Angeles till Till Shanghai. Shanghai. Ja, men det är så. Så att det, nej, precis. Så att det, ja, den enda kontinent jag inte varit på än, det är Australien. Det ligger kvar fortfarande. Ja, det kommer nog Annars det också så. då. Ja, men vet, jag tänker att få resa för Jesus och få göra så mycket för Jesus, pastor Johnny, det börjar väl någonstans. Det där det börjar där. Vad hände i början liksom? Om vi får fråga, att du går tillbaka liksom hela vägen tillbaka, för det här vill jag verkligen veta. Liksom att ha en människa som verkligen klivit in i det här och heltid och verkligen fullt ut den här kallelsen. Men också som man ser, du har väldigt mycket den här kärleken för människor. Det var någonting som jag också kommer ihåg verkligen stack ut med dig och din familj och med dig också. Att ni verkligen hade en sån en kärlek för människor. Att ni bryr er verkligen om människorna liksom. Och att ibland så kan det bli lätt att när man träffar mycket människor att de kanske bara blir en i mängden. Men jag kommer ihåg att du försökte alltid ta dig tid. Och då kommer jag ihåg att alla bibelskoleelever under min årskurs i alla fall uppskattade med dig. Jag kommer inte ihåg om vi sa det till dig, men det kommer nu i alla Nu fall då. fick jag höra. Ja, Ja. precis. Så vad började det här mötet att du blev så liksom, vad ska man säga, fängslad och förälskad av Jesus? Eller Jesus? Ja, precis. Nej, men alltså, så här är det. Att jag är ju inte själv uppväxt i det man brukar kalla ett kristet sammanhang då, utan jag hade en farmor som var frälst och som bad för sina barn och barnbarn. Och det där är ju, det vet man ju aldrig vilken betydelse det har haft. Det vet bara Gud, alltså hur de bönerna har varit med och påverkat. Men sen, man kan säga att min mamma gick igenom en livskris när jag var 14 år som ledde till att hon tog emot Jesus och blev frälst då. Men När du var 14 år. jag var 14, ja, precis. Och
Men vi bodde på landet och hon kom egentligen inte med i något kristet sammanhang. Så man kan säga att det tog inte fart i hennes liv förrän jag blev frälst sen lite senare. Och pappa, han blev frälst långt senare. Men han blev det i alla fall. Så att det är jag tacksam för. Nej, men kort då så var jag 21 år gammal när jag blev frälst. Det hände under tiden jag gjorde min militärtjänst. Jag flyttade runt lite då och min sista del av militärtjänsten var i Örebro. Och jag kom ju själv från södra Närke då, så att jag hade gått gymnasium i Örebro och så det var ju på det sättet en tjänststad. Och det började egentligen, nu hinner jag ju inte ta alla saker här som du förstår, va? Men Gud hade hållit på under en tid där och dragit mig, kan jag säga. Så jag hade en dragning till kristna människor och jag var nyfiken. Det fanns liksom något som redan hade hänt, va? Men det var att jag träffade en tjej en dag på stan, stötte ihop med henne. Och jag kände henne sedan tidigare, från den tid jag gick på gymnasiet så hade vi sett helt annat sammanhang på fester och sånt då. Så att jag stannade och bara pratade med henne då och då berättade hon att hon hade blivit frälst och blivit kristen och kommit med i en församling. Hon berättade också att hon hade en bibelstudiegrupp i sin lägenhet dit hon bjöd in mig då. Så att det tog väl några veckor innan jag tog modet till mig. Det kändes ju lite pirrigt, va, att gå så då. Men jag gjorde det. Och det var bara människor i min egen ålder. Han som ledde den bibelstudien, han var till och med 1 år yngre än jag då. Men han i sin tur hade träffat ihop med Jesusfolket och karismatisk väckelse och så. Så att han hade upplevt att bli döpt i helig ande och var on fire, som man säger. All the good stuff. Alltså, det var ju första gången i mitt liv då som jag fick höra evangeliet mer presenterat och också utmanande. Han betonar ju mycket det här att det kostar allt att följa Jesus. Du får ta ditt kors på dig och följa honom, det kostar allt. Så att det gick ju en tid där och jag trivdes med de här människorna och ja, det ledde fram till att jag en kväll öppnade och bad Jesus komma in i mitt liv och bli frälst. Sen så hade jag hade ingen aning om att det gick ovanligt snabbt för mig, eftersom man inte hade några referensramar, va? Det här att komma ut i kallelsen. För att det tog bara 2 år från det jag var frälst till jag började predika. Så att det gick väldigt snabbt. Och sen, jag har predikat sen dess då. Så att en bit över 40 år nu. Men, Tack men Jesus. det, och det kan man säga att det var, ja, du vet, som jag sa, jag hade ju gjort mitt gymnasium och jag hade gjort militären och jag var precis nyfrälst. Då var ju meningen att man skulle ut i arbetslivet och allt det här, va? Alltså jag var ju så glad, nyfrälst och nytänd och alltihopa, va? Så att jag kände inte den minsta lust att börja söka jobb och allt det här, va? Och det är klart att det kan man ju fundera på om det är klokt att tänka så eller inte. Men det jag däremot kände då, det var att jag kom med i baptistförsamlingen i Örebro. Därför att han som ledde den här bibelstudiegruppen då var med där också. Så att det blev naturligt. Jag förstår. Och Åsa här har växt upp i den församlingen. Så att det var så vi Vilken tur att du hamnade där då. Ja, precis. Eller hur? Men i alla fall då så kände jag det här att jag bara drogs till, jag ville vara, så jag började volontära helt av eget val i kyrkan. De som jobbade där kom dit liksom 9 på morgonen och sen jobbade över dagen då. Jag var där klockan 9 varje morgon och bara frågade vad kan jag hjälpa till med, vad kan jag göra liksom. Det Och fanns den här längtan det gjorde 5 dagar i veckan liksom, bara gjorde det. Utan en enda krona betalt eller något löfte om betalning liksom. För att jag bara kände redan då, tror jag, att det här jag ska vara. Så att det där fortsatte några månader och sen tog väl pastorn lite illa vid sig att jag kom och jobbade och jobbade och jobbade och inte fick något betalt liksom, va? Så att de fixade fram
lite pengar de hade någonstans. En sån här beredskapstjänst. Ja, det var något beredskapstjänst kanske eller något sånt. Så att jag fick faktiskt börja då anställning som ungdomsledare i kyrkan. Ah. Och jag menar, då hade jag varit frälst i ett halvår kanske. Mm. Fick jag börja med det väldigt ansvar. Snabbt liksom in i det. Ah. Väldigt snabbt, ja. Mm. Precis. Så att det och sen ledde det ena vidare framåt sen. Och jag kan säga att just det här, om jag hoppar fram en bit nu då, det som ändå blev en förlösande faktor. Jag hade vintern mellan 77 och 78 så hade jag en väldig brottning med mig själv om det här med kallelse. Och jag upplevde att det var någonting i mitt liv så, va, som med, förut hade jag ju bara tänkt, ja men jag hjälper till, va. Mm. Men nu var det liksom det här. Och där jag bodde då, bodde faktiskt i Stockholm ett år då, mellan 77 och 78. Mm. Så var det ett äldre evangelistpar då i kyrkan där som brukade bjuda hem hos ungdomar då, efter möte på söndag. Och de berättade ju då hur det var när de var ute och predikade och hade möten och så här, va. Okay. Och när de gjorde det så var det bara något som upplivades i mig. Du vet, det gensvarar, va? Det är som man själv inte förstår och vet att det finns där. Sen var det ju en väldig glädje att han, mannen där gick bort så småningom, men hon då, damen där i fråga, henne fick jag sen undervisa ett år på Livets Ord Bibelcenter. Ah, okay. Så småningom sen. Okay. Så att det var ju fantastiskt. Ja. Men det ledde till en brottning, och sen var det så här att på våren 1978 så hade Stanley Sjöberg ordnat en konferens i Stockholm som kallades Församlingstillväxt 78, Folkets hus i Stockholm. Här. Hört om dem, ja. Och huvudtalare var då Jong-gi Cho från Sydkorea och några av hans som han jobbade mycket med. Och den helgen blev totalt livsförvandlande. Wow. Totalt livsförvandlande. Wow. Det var det som bara förlöste mig ut i kallelsen. För det exemplet jag såg, både hur han predikade Guds ord, som man satt alldeles förstummad och naglad i bänken efteråt och undrade vad är det jag har varit med om. Liksom. Men också hur han betjänade i andens kraft och hur människor blev helade och allt det här. Va? Wow. Så att det var det som bara förlöste. Och sen sommaren 78 där så började jag predika för första gången, hålla i möten tillsammans med en annan broder. Och fick se fantastiska saker sker på en gång. Alltså riktigt starka mirakler faktiskt. Wow. Berätta det, någonting då. Ja, men det kan jag göra. Alltså det, jag är som ett barn på julafton. Ja, men förstår du. Alltså jag har ju fått se mycket i andra länder och så. Mm. Starka grejer så här. Men det som är nästan, man tänker hur kan det vara så att det miraklet som jag såg framför mina ögon första veckan som jag predikade har jag inte sett något motsvarande till i Sverige ännu. Wow. För det var en kvinna som var helt blind. Hon hade svarta glasögon, vit käpp. Ja, hon hade, var starrblind på båda ögonen. Liksom. Så att, hon hade ingen syn alls. Alltså. Så att det var efter mötet då. Vi hade egentligen avslutat och hon satt längst bak och hade en ledsagare med sig. Då. Så de tog fram henne där och fråga om vi kunde be för henne. Och det gjorde vi då. Vi började be för henne. Och sen när jag bad för henne så fick jag som ett profetiskt ord. Va? Jag hörde mig själv säga, du ska åter bli seende. Mm. Du ska åter bli seende. Mm. Och Guds kraft kom över henne. Och hon började skaka. Liksom. Och sen efter ett tag så kastade hon av sig glasögonen. Och gnuggade sig i ögonen. Och sen vände sig om. Ja. Sen skrek hon bara rakt ut, jag ser er ju. Oh, så hon fick sin syn alltså omedelbart där framför våra ögon. Wow. Och kunde gå hem för egen maskin. Ja, det var häftigt. Lämnade käppen och alltihopa. Oj, tack Jesus alltså. Ja, så det var fantastiskt. Ja. Men jag förstår, man blir så märkt om man får vara med om sådana mirakler i början av tjänsten också. Ja. Mm. Wow. Mm. Ja, det finns ju många sådana här berättelser jag kan tänka mig som du kan dela med oss, och vi vill fortsätta vill höra lite mer och verkligen få höra lite mer om din story, men också vad du står i idag och det som vi också det budskapet som du pratade om här också om att vi lyfter fram lite grann av det också, men innan det så tänker jag att vi bara går till en
kort lovsång så fortsätter vi alldeles strax. Amen, amen. Fantastisk lovsång ifrån mina goda vänner Fredrik och Miriam ifrån församlingen One Heart. Vi fortsätter, vi pratar lite grann här. Vi har ju våra underbara gäster med oss, Janne Foglander och Åsa Foglander som är här och berättar, har faktiskt ett väldigt starkt gudsord till Sverige som vi hade innan. Så om du kanske kommer in nu så kan du se, gå in och se den på reprisen också och höra budskapet som man hade i början där. Men också där vi fortsätter, vi pratar om en intervju. Om vad började det hela för Johnny? Vad blev hans liksom möte med Jesus? Och då berättade han där att han kom egentligen inte från en kristen bakgrund så. Men mamman fick gå igenom en livskris ungefär. Och vid 14 års ålder blir hans mamma frälst. Och ett litet tag därefter så blir Johnny också frälst. Och får komma med ett gäng människor på lite senare tid. Så får han komma med på liksom bibelstudium egentligen. Men det kickar igång allting när du får vara på en konferens som Stanley Sjöberg höll då, och John Gushu kom och talade, och där blev det en förvandlande kraft. Sen dess har du fått kliva in i undertecken och mirakel, fått sett blinda som får se och verkligen få ta sig hem ifrån mötena själv och ser. Och det är fantastiskt, och det är så mycket vi vill försöka dra ut av ikväll. Men jag tänker också att vi bara har med oss lite människor som är tacksamma för dig, Johnny, och för dig, Åsa. Jag vill bara läsa dem lite snabbt här. Det är många som är väldigt tacksamma för det budskap som du kom med här i början. Där du predikade och verkligen säger att det är en sån... att du liksom tar upp det och pratar om så tydligt. Och att liksom du pratar om skapelseordningen och... tydligt och uppenbart och så bra förklaring, och tacka för denna undervisning, och detta är så otroligt bra, en röst för Sverige. Jättemånga som är så tacksamma för det som du har talat om just här idag. Men också så har vi människor som är verkligen tacksamma för dig, Jan, och för dig Åsa, som säger, Margareta Lidestrand säger, jag är en av de bibelskoleeleverna. Johnnys lektioner var absolut de bästa. Alltid stark Guds närvaro och grund i Guds ord. Och så har vi Lena Säf som säger, ja, Johnny var den bästa på bibelskolan. Han tog tid i bön och såg människan. Åsa är en underbar person som också har så mycket kärlek till människor. Det är så många som är med och skriver, och Johnny har helande smörjelse, och jag lyssnar på hans undervisning varje dag i 7 dagar och blev fri från fruktan. Det här är stort, wow. Och på 7:e dagen kom kunskapens ord när jag lyssnade i mitt hem. Jag visste att jag var botad från hjärtsvikten. Sedan fick jag genomgå en stor undersökning med nya röntgenapparater på Akis. Jag sa det till personalen att de inte kommer hitta något på mitt hjärta. Och visst var jag botad. Gud är god. Wow, vad häftigt. Vad häftigt. Jättemånga som fortsätter att skriva. Min så väl dessa härliga lektioner på bibelskolan. Och det är jättemånga som skriver in. Så jag tänkte bara, vill bara ta den en liten stund där. Vi bara ärar också Gud för dig, för ditt liv. Och verkligen och så tacksamma för allt som Herren har gjort under de här åren. Så många människor som ni har påverkat och verkligen fått vara med och förvandla. Tänk dig den här kvinnan som blev helad i sitt hem och lyssnade på undervisningen. Wow. Tänk dig, det kan vara sådana grejer som ni kanske inte ens vet om. Och så bara så många människor. Jag skulle nog påstå att det mesta vet man inte om. Exakt. Så är det nog, va? Ja. Det är... För jag kommer ihåg min bror och jag, vi pratade ju om det, allt det här med att vi sa det om att du var alltid... Det var det jag sa innan, att du var alltid den personen som såg liksom människan och ville ta tiden oss allihopa. Det är absolut de andra också såklart. Liksom, men det var någonting med dig att du, liksom, du ville verkligen. Man såg att du höll ditt fika. Liksom, och så här, ja, jag kommer, jag sätter mig ner med dig. Liksom, och så här, vad har du för frågor? Vad tänker du på? Och, ja, fantastiskt verkligen. Så underbart. Men jag tänker just här, vi pratade ju om det här nu, att du kom in i kallelsen väldigt snabbt. Kom in i tjänsten och... det bara var som en självklarhet egentligen, och du klev in i det. Men det blev ju många gånger att du fick resa mycket borta. Och så pratade vi det om att du hade kanske en helg i månaden där du fick vara hemma och spendera tid med familjen och umgås med dem.
Jag tänker, det i sig är ju ett pris att betala för Guds evangelium. Att få lämna hemma sina nära kära för att gå liksom för att göra det Herren har kallat till för att nå ut till andra människor. Ja. Mm. Och jag tänker ett pris för dig, Johnny, men det är också ett pris för dig också och familjen. Mm. Vad tänker din synvinkel på det då? Liksom att... Jo, men jag tror att Gud gjorde någonting. Vi träffades väldigt tidigt. Jag var bara 16, skulle fylla 17 när jag träffade Johnny. Och jag var ju med i det här skedet då, när vi fick undervisning om tro och med John Gesho. Och vi fick se allt det här fantastiska och de här mötena. Mm. Så att vi hade ju liksom det som en utgångspunkt, att vi ville tjäna Gud. Och det bibelordet som vi hade var ju också att sök först Guds rik och hans rättfärdighet, så ska allt det andra tillfalla dig. Och det har vi stått på. Sen var det lite svårt så där i början när vi hade varit gifta några år. För att du kände ju inte riktigt att du skulle vara som en pastor eller på det sättet. Utan det var ju det här med att predika och undervisa Guds ord. Och det fanns inte så mycket förebilder. Mm. Så det var en ganska stor kamp för mig personligen. För jag hade bara kanske växt upp där det inte var så mycket helig ande. Och det var ganska lite religiöst. Eller så där kändes det. Så vi hade en väldig kamp där i början när vi var gifta. Mm. Som nu faktiskt fantastiskt att han gick ner. Han hade en som en liten bönekammare i källaren. Det gick när han ner och bad och bad och bad. Och sen när han kom upp så var det jättejobbigt. För att det fanns den här kampen liksom att vi skulle hitta rätt och tillsammans. Och hur skulle det funka allting då. Men sen... Så var det bara som Gud bara hjälpte oss och löste oss. Och all den här bönen som du hade gett då, liksom bara fick oss in i det här flödet som kom. Så jag tror att det var liksom förberedde oss. Och vi var ju väldigt unga då. Ja. Och man hade inte så mycket förebilder. Och sen så var jag... Det måste ha varit kanske någonstans då mellan 18 och 19 år någonstans där? Eller? Ja, jag var ju 19 år när vi gifte oss. Jag är 5 år äldre. Jaha, okej. 24. Ja. Nej, men det när du ändå... Alltså, det var ju... Och det var ju, alltså, det var ju slitningar i vår relation också. Ja. Där när vi var väldigt nygifta. Mm. Och det är väl kanske inte så unikt att det händer heller. Nej. Och det är ju sånt vi måste kunna prata om jag också. Jag tänker, det är därför jag frågade. Ja. Liksom, för att det... Så viktiga aspekter att man tar upp de här grejerna också. Det är inte alltid bara underbart en dans på röda rosor. Liksom, nej. Som kanske folk tror ibland. Ja, precis. Ja. Mm. Men. Ja, nej, men så, ja, sen så vi var ju båda så tända och liksom för Gud. Och kände att vi ville tjäna Gud med våra liv. Så att, och sen kommer vi in i det här med den här starka bönen. Och Guds ord och så här undervisningen. Och det var ju det som... Liksom baren på något sätt. Och jag har ju inte kanske på det sättet haft möjlighet att resa så jättemycket. Jag har ju rest men inte på det sättet. Mm. För att vi har ju 3 barn då. Men jag har alltid känt att på något sätt har jag nästan känt som jag har rest med. Ja. Liksom, att jag har känt mig väldigt delaktig. Väldigt. Och nu när jag tänker tillbaka kan jag nästan inte förstå. Det var ju väldigt mycket alltså. Man tänker att jag klarar av det alltså, för det var ju, ja, men man fick göra mycket själv och så, men på något sätt tror jag att det var den här, man hade en mission från Gud och en bönen, att det var väldigt mycket stark bön och man bad med familjen liksom, när vi, bara sådär, och vi kände oss väldigt delaktiga faktiskt. Mm. Så att det var ju, och församling man stod med i och det flödet som var, så fick man styrka från Gud. Mm. Men vad häftigt att du säger det, liksom att det kändes som att du liksom följde med ändå på ett sätt. Mm. Och allt det du berättade och alla människor som kom sen man fick träffa och det som Gud gjorde. Liksom. Man kände sig inte att det skulle ju inte ha funkat om det bara var han som stod i det själv. Nej, utan nej. Vi var ju delaktiga i hela familjen. Mm. Precis. Och sen kan man ju säga också, jag menar, man ser bara den rent mänskliga sidan av det så... Så vet jag ju, jag menar jag, i alla fall på senare år så hade jag förmånen att vara ganska många som hjälpte mig att köra mig till och från Arlanda och sådär. Mm, mm. Eftersom det var mycket resor. Och, och då vet jag ju att jag gick ut och satt mig i bilen och visste att nu kommer jag vara borta. Alltså
Det, särskilt då när barnen var små, man kunde höra, de följde en pappa åk inte, pappa åk inte, pappa åk inte, liksom, va? Wow. Så åka iväg med det ringande i öronen. Så Wow. att man kan nog vara olika hur man fungerar, men jag fick lära mig, jag fick göra så här helt enkelt, att jag, det låter kanske förfärligt att säga det, men jag försökte stänga av familjen när jag var ute. Därför att det blev för jobbigt Ja. att hålla på och tänka på barnen och Åsa hemma och så här. Alltså jag bad Med böner oron för eller dem, så. men jag försökte fokusera på uppgiften och det jag skulle göra där istället. Vara i nuet, som det så vackert heter. För att jag tror inte att jag skulle ha kunnat annars, alltså. Nej, jag kan förstå det faktiskt. Jag kan liksom tänka mig det, att man måste nästan vara så, liksom, att annars så blir man så splittrad, så kan jag tänka mig. Och så får man försöka vara hemma när man verkligen är hemma då, istället Och så då. har vi alltid tagit tid och haft semester och gjort saker tillsammans så att man inte ska känna att barnen bara får ingen Nej, tid precis, tillsammans precis, med familjen. precis. Nej, men jag tänkte på de delarna också, liksom, men sen att det har ju varit mycket i Sverige också nu som du har haft mycket liksom, tid att kunna betjäna Guds folk i Sverige också. Som sagt har det varit mycket utomlands, men det var en stor del också i Livets Ord under många år då, som bibelskollärare och en av pastorerna. Men också rest runt mycket inom Sverige också och haft mycket. Och sen nu också, liksom idag. Vad står det idag, liksom det som du gör idag och så? Ja, precis. Nej, men det är alltså nu, jag kände att det kom till en punkt där fanns en ytterligare utmaning, va, att ta då. Så att jag står ju som en av pastorerna i en pionjärarbete, kan vi ju kalla det, i Uppsala då, i Church, som ju är en 4 år gammal församling. Så att det är ju fortfarande mycket som är i en sorts formeringsperiod, ska jag säga. Jag menar, okej, visst, vi är igång. Vi har en egen fantastisk lokal i västra delen av stan och så, men man tänker på som att bygga församling, så skulle jag nog ändå säga att vi är i formeringsfasen fortfarande, va? Och där känner jag ju då att jag vill vara med och bidra med också med erfarenhet och sånt som man har då, liksom. Vilken välsignelse, verkligen. Sen upplever jag väl kanske att jag, som du varit inne på, alltså jag har ju mer och mer så har jag känt nu att mitt fokus inte är så mycket att resa ut i världen längre. Jag har inte direkt någon längtan efter det. Däremot skulle jag naturligtvis kunna tänka mig att göra det en och annan gång, det är inte så. Men jag känner att det är ett fokus på vårt eget land nu. Och Ja, på du behövs verkligen. Kristi kropp i landet. Jag känner att människor behöver, ledare inte minst, behöver föras samman på ett rätt och ett bra sätt. Alltså det som är i Herren och i den helige Ande. Därför att jag känner att vi har en historia som inte är alltför vacker av fragmentisering i Sverige. Man kan följa det här om man läser lite om vad som har hänt bakåt också. Att när Gud har fött fram något och gjort något som skulle kunna få ett stort genomslag och spridning, så har det tyvärr varit allt för vanligt att andras avståndstagande eller ifrågasättande och så vidare och så vidare. Och jag tror att vi är i en tid nu då vi måste göra upp med de här sakerna på riktigt. Och att vi kan inte hålla på så längre, utan vi måste få ett mycket starkare gudsrikesmedvetande i Sveriges kristenhet. Gudsrikesmedvetande och gudsrikesvision. Jag tänker på, jag hörde ju inte riktigt, det var ju du som hörde i örat här, ni pratade om Nehemjas mur förut, va? Men för mig är det en bild av, för man tänker på, liksom, familjerna var ju väldigt, de hade verkligen sin del av ansvar för muren, en liten bit
som de ansvarar för att det här ska bli uppbyggt. De byggde med svärdet i ena handen och mursleven i den andra, står det, va? Och var väl naturligtvis väldigt fokuserade då att bygga sin del av muren. Men sanningen är ju att alla byggde på samma mur. Wow. Och det är en insikt som vi behöver få starkt i Sverige, va? Känner jag. Det var starkt. Vilken uppenbarelse. De byggde på samma, fast de byggde... Wow, vad starkt. Alltså, hur kan vi liksom få ett sånt... Alltså, för det är ju ett, alltså, det är ju verkligen ett rejält skifte som måste ske i både sinne, karaktär, allt vad man är. Liksom. Ja. Om man tittar så på Kristi kropp i Sverige. Hur tror du vi kan komma in i? Vad ska vi göra för att kliva in på ett sånt, på sån plats? Liksom? Ja. Nej, men jag tror att det är ju de här grundläggande sakerna. Att vi måste våga fullt ut identifiera oss med Guds ord och med den heliga ande. Med det, alltså ordet som grund och det verk som den heliga ande vill göra i oss och genom oss. Och liksom gå med det verkligen. Och jag tror också att vi har alldeles för länge varit... alltså, vi kallar det försiktiga, va? Alltså det är liksom en finns en sorts konflikträdsla i Kristi kropp. Liksom. Vi vill hålla oss väl med alla och vi vill att alla ska tycka att vi är vettiga och sunda och så här. Va? Vi är rädda för det som kan uppfattas kontroversiellt och så, va. Och då om man väger det emot att Jesus själv säger ve er när alla talar väl om er. Det blir liksom ett lite annat perspektiv då, va? Så att jag känner ju det, att det verkligen är, det är absolut tid nu att komma ut ur alla gömslen där vi har gömt oss, va? Och ställa oss upp frimodigt för Guds rike, frimodigt för Guds ord och evangeliet, frimodigt för Jesus. Jag tycker det var så starkt det som du också delade här, också från Hosea. Det här med att oftast, det som oftast tas fram, vi pratade om det innan, att oftast tas fram är ju bara det här med att mitt folk går under på grund av brist av kunskap. Men sen var det en hel hög med grejer som du läste efteråt som faktiskt är så relevant i vårt land och över hela världen egentligen. Precis. Och jag tänker bara just dina tankar där, om vi bara kan samtala lite grann om det. Jag ska inte hålla länge på det också, men jag tänker bara dina tankar inom det också, det här med att med renheten liksom, vilket pris det ger att behålla den här renheten, att bevara liksom. Jag tänker väl också lite grann på det som ordspråksboken säger, liksom att typ från allt vad du ska bevara ditt hjärta för att liksom livet flödar därifrån. Och jag tänker att det är lite så att man måste bevara, liksom, vad säger man? Vaktare. Att man vaktar liksom på något sätt den här renheten. Men jag vill höra lite grann lite mer dina tankar kring det. Jag tänker lite så här, att jag tror inte att det är speciellt respektingivande på ett sätt att vi håller på och ursäktar oss, va? När det gäller, jag menar, om människor uppfattar det som att vi egentligen inte tror på det vi säger att vi tror på, så blir det, alltså vad ska man gå till den kyrkan för? Utan jag tror att det är en helt fel väg att gå, att tänka det här att man ska liksom anpassa så mycket för att det ska passa nutidsmänniskan och att man ska vara relevant för nutiden och allt det här. Och visst, man måste, jag håller med om det så långt att man måste tala det språk och man måste tala på ett sätt som människor, man måste kommunicera helt enkelt så att det går fram, va? Men jag tror just den här ängsligheten, alltså att inte våga vara radikal. Jag kommer ihåg nu, till exempel när vi pratar om det här, kommer ihåg en kolumn jag läste för många år sedan nu. Och tyvärr kommer jag inte ihåg vem som skrev den, men det var en av våra så kallade kulturradikaler här i landet. Alltså inte en troende människa alls då. Men han skrev liksom något han har noterat och liksom att kyrkan är i kris, skrev han om då, va? Och att det är för kyrkan har problem med sin självbild och sin självidentitet. Och sen avslutar med, och det var det som fastnade hos mig, att jag är inte religiös själv på något sätt, skrev han då, men om jag skulle gå till kyrkan, då vill jag höra om himmel och helvete.
Wow. Och då kände jag lite så här, det här är stenarna som ropar, som Jesus talar om. Alltså, om de här är tysta så kommer stenarna att ropa. Oj, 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 vad starkt. Ja. Precis, han vågade liksom, det var då Gud använde en sån människa. Liksom, ja, som för, ja, precis. För, alltså, det, det, alltså en kyrka som nästan ursäktar sig för sitt ursprung och sitt budskap är inte så attraktiv. Nej. Och det är där vi lurar oss, att vi tror att vi ska mjuka ner allting, vi ska slipa ner alla trösklar, vi ska inte tala om synd för då kan vi stöta oss och kränka någon och bara tala om kärlek och bara tala om en Gud som accepterar. Och därmed har vi förvrängt Gudsbilden så att det ger inte ett sant budskap om vem Gud är och vad han står för egentligen. Tänker på det liksom som du sa också, Minat, att det är alltså skapelseordningen och det som vi själva egentligen har orsakat. Och att den bilden som du tog, att det ger liksom som kräkreflexer egentligen till skapelseordningen. Liksom. Ja. Och därför liksom det blir som ett resultat egentligen. Ja, precis. Jag tror att det här med, alltså att det blir ett, som jag sa, ett sönderfall både av mänskliga samhället men också ett sönderfall i naturen. Ja. Att det hör ihop mycket mer än vad vi kanske, alltså att det helt enkelt finns en andlig aspekt också av hur naturen mår. Mm. Och det går att lyfta fram faktiskt en hel del sammanhang i Bibeln som talar om just det. Gud säger till exempel att när regnet inte kom, era synder har fört i olag, säger han, va? Så att regnet inte faller i tid. Och så vidare och så vidare. Så det finns liksom det här. Och jag tror ju att det går tillbaka till precis det här jag sa. Att Gud från början satte människan att vara förvaltare och att råda i den här världen. Åt honom så att säga. Att vi skulle vara hans kanaler. Hans redskap och verktyg. Mm. Inte att vi skulle bygga vårt eget rike som är emot honom. Mm. Liksom. Vilket ju är det som har hänt i princip sen. Så att, jag tycker det är så häftigt, allt som du pratar om, det är så mycket uppenbarelse i det hela. Så att även medan vi fortsätter så tänker jag liksom tillbaka, man tänker på allt det här som du pratar om. Att hur otroligt viktigt var inte den bilden som du gav oss nyss också, bara mer om muren som de byggde. Att de byggde sina egna små familjer, hade en egen liksom del, men ändå det var samma mur. Ja, precis. Att det tycker jag, det där för mig verkligen bara slog igenom också. Ja. Att det, och det behöver vi som kristenhet i Sverige fånga in. Liksom, att vi, om jag får gå in på en annan sak så finns det väldigt, upplever jag, och inte minst då i de sammanhang jag själv identifierar med kanske de pingstkarismatiska delarna av kristenheten. Va? Att vi har tagit in mycket av världens liksom, både reklamtänk, managementtänk och så vidare och så vidare. Va? Och då, om vi inte passar oss då, så leder ju det till att vi liksom hamnar i ett konkurrensförhållande, ungefär som olika företag konkurrerar för att få fram sin produkt, lansera sin logga, sitt varumärke, sitt va. Det leder ju i helt motsatt riktning. Det förstärker ju bara den här fragmentiseringen. Det förstärker ju bara att vi inte fullt ut kan glädja oss över andras framgångar. Utan vi vill att det ska hända hos oss. Väckelsen ska börja med oss. Väckelsen ska ske genom oss. Det är genom oss det ska vara. Liksom. Ja. Och den där självfixeringen som blir i det. Jag tror att vi måste lägga ner allt det där. Wow. Jag tänker så här bara, innan vi liksom låter det gå härifrån ikväll också, vill jag bara liksom att vi kanske kan ta en liten tid och bara be för folk. Ja. Och just om det här ämnet som vi pratar om, för att jag tror att det är så otroligt viktigt. Och jag tror faktiskt också, Jonna, att det är så viktigt också att du får vara en röst här på den här kanalen. Så jag kommer gärna vilja bjuda er tillbaka också. Vad ni upplever, vad ni har på ert hjärta liksom, att Att verkligen få vara den här rösten av renhet och helighet för Jesus i Sverige. Men jag tänker det bibelordet som du läste var ju från Hosea. Fjärde kapitlet. Ja, vill du läsa den en gång till bara? Absolut, för oss? Det kan jag göra.
Det är Hosea 4 då, och det är de första verserna där. Och står det: Hör Herrens ord, ni Israels barn, till Herren går till rätta med dem som bor i landet. Eftersom ingen sanning, ingen kärlek och ingen kunskap om Gud finns i landet. Man svär och ljuger, mördar och stjäl och begår äktenskapsbrott. Man far våldsamt fram och blodsdåd följer på blodsdåd. Därför sörjer landet och allt som lever där tynar bort. Både djuren på marken och fåglarna under himlen, till och med fiskarna i havet förgås. Sen kommer det ju lite längre ner det här du sa då, mitt folk går under i brist på kunskap. Mm. Eftersom du har förkastat kunskap ska jag också förkasta dig, så att du inte längre är min präst. Mm. Du glömde din Guds undervisning, därför ska jag också glömma dina barn. Wow. Så det är ju ett, det är ju ett enormt ansvar samtidigt att vara en ordets förkunnare. Mm. Vi är inte, för mig så är predikstolen helig. Inte föremålet, men funktionen. Ja. Mm. Att man ska inte ställa sig där om man inte har verkligen respekt för vad man gör. Wow. Därför att det är inte till för att saluföra mina egna tankar åsikter och åsikter. Utan det är Guds ord som ska förkunnas. Det är Guds ord som ska utläggas. Wow. Det är Guds ord som ska komma till tals. Va? Och sen så får man ha sina funderingar någon annanstans. Vad man verkligen längtat efter att få höra såna här, det här sanna, raka liksom, liksom evangeliet, men också liksom de här grejerna också i det praktiska. Mm. Liksom att man tas tillbaka till det. För mig är det här nästan lite grann av det här som har börjat försvinna bort lite grann nu från liksom, vad ska man säga, de nuvarande predikanten, liksom, lite liksom yngre och sådär. Och då är det inte så mycket i just de här grejerna, liksom att bevara liksom det här om att det är en helig plats. Lek inte många, kanske bara springa fram och bara ta en plats där på podiumet och bara liksom få predika, och som du säger liksom, kanske för egen vinning ibland också. Mm. Men att just de här grejerna som du påpekar, jag tror att det är så viktigt. Jag tror att alltså min generation och neråt och högre också egentligen behöver mentorskap och behöver liksom kunna få läras och få sådana här saker liksom predikat. Mm. Det är så viktigt. Så vi är jättetacksamma att ni är här och tar er en tid som sagt. Och verkligen att vi får, ni måste komma in hit fler gånger. Och vi vill höra mer och mer från dig också. Jag vill höra mer också om allt vad Jesus liksom gjorde i din vandring och så. Men kanske kan jag ta det bara lite kort innan. Om det går bra. Bara det att du, ni träffades ju väldigt tidigt då. Mm. Och sen därifrån så fick du också ett möte där med Jesus då, som jag förstår, och var i församlingen. Men så var det på det här mötet, John Gershom-mötet, som du också liksom... Ja, det var ju flera gånger, men det var ju liksom en process som Gud gjorde i våra liv. Så att, och sen var vi ju ute mycket och hade möten uppe i Gästrikland, var det väl, Hälsingland. Mm. Och på så vis så kom vi in i allt. Ja, det var där vi började med mötena. Ja, nej, men det är så härligt verkligen att få höra bara allt det som Jesus har gjort. Men vad han kommer fortsätta göra också. Jag tror verkligen på det. Att Sverige, vi är välsignade att ha er här. Så, ja, men jag tänker så att vi tackar för att ni har varit här med oss ikväll. Mm. Och så får vi bjuda er tillbaka snart igen, tycker jag. Tack. Yes. Jag ska se här bara om... vi tar en lovsång, så gör vi. Yes, då är vi här nu tillbaka. Då ska vi se om vi kan faktiskt få med oss Gavdat, vår tv-chef, och Zoran, min kollega och vän. Ja! Där är ni! Hej! Hej! Kul att se er! Hur mår ni? Men jättebra, hur mår ni? Det är jättebra, det är jättebra. Vi är jätteglada och tacksamma här i studion. Guds närvaro är jättestark och vi har haft Johnny som har predikat och verkligen kommit med ett sånt sannings- och renhetens budskap faktiskt.
Så att det alltid är förmån Det att är, få. det var så starkt budskap, Ja. John. Det är otroligt välsignelsebudskap, så vi bara så tacknämliga att han kan Verkligen. komma, han och kona, och dela med oss sitt hjärta och vad de står för. Det är Ja. otroligt fenomenalt att höra på Ja, dem. verkligen. Jag håller med. Så fantastiskt och starkt. Verkligen. Och Zoran, det är så kul att se dig här nu också. Jag har inte sett dig på länge, min broder. Ja, detsamma, detsamma. Ja, det är ju underbart att se dig. Du är en så fantastisk programledare och så smord, Detsamma. precis skapat för tjänsten. Och det är så gott när vi har människor som kommer till våra studior i Stockholm, Göteborg, Norrköping. Så vi säger tack till våra tittare som hjälper oss. Och då blir vi mycket mer, ja, gladare Ja, själva det när är vi ser sant. att folk är med oss och de tittar och de Ja. kommenterar Ja, det och är ger verkligen. och bidrar, eller hur? Ja, verkligen. När folk är med, Ja, exakt. Det är fantastiskt. fantastiskt. Men hörni killar, ni har ju Och lite så grann att Johnny. prata om. Ja. Ja, Johnny sa väldigt, väldigt starka ord. Han har en ny uppenbarelse. Han sa ja, alla bygger mur för deras hem, men de bägge tillsammans. Visst var det Och det är starkt? väldigt starkt. Att vi det är inte att du bygger en sida här och jag bygger en sida här och vår egen grej och jag bara stöttar lite och har inte något med andra, men det är tillsammans i Sverige och i Så Norge, i starkt. Göteborg, i Stockholm, i Norrköping, i Alta, i Malmö, med alla de städer som folk bara stöttar oss, att de tillsammans vi bygger stark mur, fantastisk mur. Och Ja, det är superstarkt. otroligt att vi tänker 6300 sten allerede kom. Wow. Vi är så tacknämliga för det. Det är Wow. fantastiskt. Tänk på det, Zoran. 6300 sten kom allerede i år. Vi är så tacknämliga. Verkligen, det är jättestort. Absolut, absolut. Väldigt stort. Muren blir bara tjockare och tjockare och starkare med våra andliga bröder och systrar som är med och bygger den här muren tillsammans med oss. Och det är starkt, det är verkligen starkt. Ja, Och verkligen. det var igår eller dagen före en som sände 100 kronor och sa støttemur. Och det är för mig det var stor välsignelse. Att en klarar inte att köpa hela sten för 500 kronor, men var den personen bara sänt 100 kronor och bara sände støttemur. Och det är bara med hjärtat, det är inte hur mycket det är, men det är det lilla du har som du ger. Och det ett hundra med ett hundra med ett hundra. Det blir 1 000, det blir 5 000, det blir 10 000, det blir 100 000. Och vi hade i samma konferens en person bara en kväll gav 50 000 kronor. Så vi är så tacknämliga för den lilla som ger och den stor sum som ger. Men det som är viktigt för oss när vi ser på tjänsten, att det är många folk som står med oss var eneste månad och vi är så tacknämliga för det. Fantastiskt. Verkligen. Medan vi snackar nu kom 200 kronor från Margrethe. Tusen hjärtligt tack Margrethe. Gud välsigne dig. Ja, precis det du sa Gauda, att jag tror det var förra veckan. Det var en man som gav 40 kronor också. Och det är ju när vi går ut och så säger vi välkomna och köp sten eller ge, bidra. Men den här människan som kunde bara ge 40 kronor. Det är underbart att ha människor som kan ge lite pengar, Ja. men som står med oss i bön. Vi vet inte vad är hans situation ekonomiskt, men jag tycker det är så fantastiskt när man ser att folk, även om de inte har mycket pengar, 40 kronor för någon kanske det blir bara skrattretande och bara varför ens skicka 40 kronor. Men för några personer så är 40 kronor mycket och kanske allt. Vi vet inte det. Men Nej. det vi vet det är att de står med oss i bön och det är så mycket Ja. bättre. Det är klart vi behöver betala hyra och utrustning och satelliter och för 40 kronor så det går inte att göra det. Men när vi har människor som den här mannen och någon annan, det går så mycket bättre. När vi är 100 000 människor som ger 40, då är det inga problem, eller hur?
Ja, fantastisk. Og så vi feirer også at vi står der med det nye utstyr som du, Katie, du sitter nå med ny kamera, lille Yes. kamera som sammenligner med det store kamera. Så det er Ja. ny utstyr som vi bedt, og folk stått med oss. Vi hadde det nå i Stockholm, og det er takk til dere som ga til utrusting. Så kunne vi kjøpe den pakken med tre kamera og mikser og PC, så et Stockholm studio kan jobbe med nytt utstyr som er moderne, som fungerer. Nå vil jeg bare takke den som kom også. Miriam ga 500 kroner, én sten, skriver én sten. Tusen hjertelig takk at folk begynner å gi, og det er fantastisk. Men det er en bilde i Gammeltestamentet, Zoran og Kitty, når de gikk ut, når Gud ga dem manna fra himmelen. De gikk ut, og noen bare samlet lite, og noen bare samlet mye. Men begge to var mettet etterpå. Og vi tror at hvis du skal samle mye til Visjon Sverige, og ta fra dine penger og gi til Visjon Sverige, eller hvis du skal samle litt lite fra dine penger til Visjon Sverige, vi tror at det er hjertet som blir mettet. Det er 10 000 kroner, det er 500, det er 50. Når du gir med hjertet, når du står med oss og såg i god jord, det er alle sammen til sammen. Vi er mettet. Vi er mettet at Virkelig. Gud er med oss, at vi er familien, stå sammen til sammen, bygge muren, og så se Guds ord bli prekt 24-7 i døgnet med Ja. masse fantastiske predikantene. Vi er så takknemlige for alle de givere som står med oss, som gir fra deres hjerte, som hver eneste måned gir en til månedsgivere, eller gir 5 000, eller gir. Men det er hjertet. Det er hjertet. Ja, men det är ju det. Det är precis det är det som hjärtat som visar det som Soran pratar om här också om den här mannen som gav de här 40 kronorna. Det berörde faktiskt verkligen mig för att det är någonting som visar så mycket på hjärtat och för mig tar jag det också som en uppmuntran att folk kan se Jesus genom kanalen, att de tror på oss. Att det inte är en, du vet, så här show bara vi försöker göra utan att det är en plats och en kanal där Jesus ska få bli synlig, där Jesus ska få bli hörd och sedd och att man ska få lära känna Jesus också. Att det får bli typ som, vi kan ju inte liksom göra så att någon ska få lära känna Jesus så, men vi får ge en presentation, en introduktion och sen är det upp till människor där hemma om man vill ta emot Jesus och fortsätta den resan och vi kan finnas till hjälp här. Vi har ju massa talare som kommer in och predikar och så, men för mig det verkligen berör att någon som kanske inte har så mycket men ändå bara känner att jag tror på den här kanalen och jag ser Jesus här så jag vill så in i det. Och det berörde faktiskt verkligen mig att höra och blev väldigt glad. Ja, men Amen. Amen. Ok, det er konkret utfordring. Vi vil gjerne ha 777 stein i november. Og vi fikk allerede 10 av dem. Det kom allerede. Og vi trenger, du kan betale 500 kroner for å kjøpe én sten. Og du kan få CD fra Irene. Og hvis du får to stein, du får en boka fra Isabel Stakset. Jeg tror halvparten av de Isabella Staxet-bøkene allerede blir sendt ut, og halvparten av alle de vi har fått fra Irene blir sendt ut. Så det er mange blir sendt ut, men vi har lite mer, så du kan være med. Og hvis du har mulighet til å hjelpe oss i november, vi er så takknemlige for det. Vi vet at det er Gud som har forsørger. Det er ikke mennesker, men Gud bruker mennesker. Han bruker deg, han bruker meg. Og når han bruker oss, vi er velsignet, fordi når vi gir fra hjertet, Gud velsigner oss tilbake hundrefold. Når du gir til evangeliet, du får også tilbake velsignelse fra evangeliet. Vi er så takknemlige for alle de som står med oss, og vi er så glad. Ikke sant, Søren? Absolut, absolut. Jag kan också nämna så här att vi bad om nya stolar och fåtöljer. Kommer du ihåg när vi firade 2 år i Göteborg? Och nu är Ja. fåtöljerna äntligen i studio. Och imorgon, jag kommer att packa upp dem och visa dem Åh, imorgon och fantastiskt. provsätta mig för första gången. Så stort tack för varenda en som gav till fåtöljer och imorgon kommer ni att få se dem. Fantastiskt. Vi tackar för utstyret, vi tackar för stolarna eller för tøyet. Tusen tack att dere står med oss. Och vi tackar också en Perlin för en sten. Så en sten kom in medan vi snackade. Och det är fantastiskt att vi ser att folk responderar och ger. Det är väldigt glad. Vi är väldigt glad för det. Ja, Amen. verkligen, verkligen. Ja, det är superhärligt. Verkligen så tacksamma. Men ja, känner ni er klara killar eller? Yes, vi Vi sitter har med telefon och
du kan synda med Vips 22 10 10 22 10 10. Du är i Norge, vipsa en 500 kronor för en sten eller två sten och få en boka. Eller du är med Swish, du känner Swish, Zoran, du kan se Swish nummer. Inte just nu. Ja, okej. Okay. 1 2 3 2 1 8 0 7 4 3. 1 2 3 2 1 8 0 7 4 3. Eller ringa telefon, det är telefonnummer på skärmen och du kan snacka med vår telefonvakt som sitter nu och tar telefon. Låt oss göra en speciell gåva ikväll och låt oss uppleva Guds generositet över oss i Jesu namn. Ja. Amen. Verkligen, ja. Superhärligt. Men nu killar måste jag faktiskt gå vidare med min nästa gäst här också. Yes. Så kul att se, så kul att få se er och verkligen få höra komma samman så här lite grann också. Det är speciellt. Ja. Men vi ses säkert. Vi kanske hinner ses någon gång till. Vi får se här i programmet. Ja, men vi ses. Ha det gott. Väldigt bra. Ha det bra. Ja. Hej då. Hej. Ja, men nu så har vi kvällens andra gäst här också. Då har vi med oss Carmelia. Välkommen ska du vara hit. Tack. Och du har ju varit här förut med mig. Men vet du vad, jag måste bara fixa det här en gång till. För det har varit ju fel några gånger nu det här. Ditt namn, det är ju... Carmelia Adeström. Carmelia Adeström, så är det precis. Och jag kallar henne för Carmelia. Det har blivit så här, ja men hej Carmelia. Ja men det är efternamnet som du har trasslat med. Adeström, nej Adelsson, jag vet inte vad du har så jag var tvungen att we need to make this justice. Hon måste få liksom rättvisa här. Det är ingen fara. Det är ingen fara. Nej, men vi är så glada att du kan vara med oss också här ännu en kväll. Och väldigt förväntansfull också. För att vi har pratat om det innan också. Om att du har ju fått som ett tilltal, ett profetiskt tilltal ifrån Herren. Och som vi verkligen ser fram emot. Vi vet att Herren verkar väldigt genom dig. Och Guds eld och Guds ande över dig. Och Herren betjäna genom dig som hans profetissa, och därför är det så kul varje gång du är med oss i studion. Kul att du är här på grund av din personlighet. Tack. Också hur du är och så, men också väldigt intressant att få höra faktiskt vad Gud har lagt på ditt hjärta nu för den här tiden. Vi pratades väl lite grann om det, bara var en liten touch och jag var väldigt berörd redan, så att jag vill faktiskt egentligen bara ge över till dig nu vad du liksom, kanske ge en kort presentation om dig själv. För människor som inte känner till dig. Och det som du har på hjärtat då. Tack. Jag tror att jag har ju varit med ganska många gånger nu. Jag har varit här hos dig och flera här och flera gånger i åren. Så jag tror att de flesta vet nu. Känner till mig. Och du har ju sagt vad jag heter. Så jag tror att vi ändå går på. Jag skulle vilja liksom lite mer bara innan jag delar budskapet som jag tog emot på engelska. Tala om lite hur Gud använder mig så att det inte blir liksom konstigt, för att Gud använder ju olika personer olika, även inom olika tjänstegåvor liksom. Och när Herren kallade mig så sa han att jag skulle vara en röst till nationerna. Och på det sätt som jag har liksom ingen, så att säga, kunskap om det här egentligen, utan det är min erfarenhet och det jag har sett då hur Gud använder mig, det är att jag liksom får tala fram hans ord som är liksom ut i andevärlden, om man säger, i bön. När hans ande kommer över mig så kommer ordet i mig och genom min mun som en proklamation. Och då han säger att du får inte lägga till någonting, du får inte dra ifrån, utan jag brukar spela in budskapen. Och ofta är det så här att, eller alltid är det så här att om det inte bara berör Sverige så brukar det oftast komma på engelska. Okay. Så jag spelar in det och sen så skriver jag av det exakt. Och det är ofta upprepningar. Och då har jag förstått på senare tid att upprepningarna betyder också någonting. Liksom om Herren säger det två gånger eller tre gånger och så vidare. Att det finns en profetisk liksom dimension i det som jag inte är så kunnig i, utan jag bara lyder. För att... det finns de som är liksom profetröster som Gud använder på ett annat sätt. Kanske mer poetiskt. Men jag har liksom den här proklamerande rösten. Så att ofta så är det liksom på samma sätt jag får liksom tilltalet. Eller som Herren talar genom mig. Att det är liksom en proklamerande text, mera så. Och ofta också när det är längre grejer. Att Herren frågar mig. Liksom, vad ser du? Och så ser jag någonting i anden. Och jag ser det inte liksom tydligt då, utan
Jag får en bild i min ande som är väldigt diffus, men anden tolkar den till mig exakt vad det är. Mm. Att jag ser inte riktigt vad jag ser, men jag vet vad jag ser. Ja. Förstår du skillnaden? Mm. Så att det är oftast så. Mm. Och då var det några månader sedan så fick jag se liksom en bild i min ande. Då såg jag liksom en mun uppe i himlen som var liksom jag. Och jag tittade ner mot Skandinavien. Och jag tänkte att okej, du har sagt att jag ska vara en röst till nationen. Jag tänkte inte så mycket mer på det. Men sen tänkte jag kanske kommer ett budskap. Det här är ett tag sedan. Sen har jag haft några som har profeterat det också över mig. Att det kommer att komma budskap. Och mm. Under förra veckan så fick jag ett budskap till Kristi kropp. Som jag först fick en del. Mm. Och sen så sa Herren, du får inte dela det än utan det kommer mera. Mm. Och veckan före det så hade jag ju sett dig i anden flera gånger. Jag skrev det till dig också när du hade skrivit till mig och bjudit in mig. Ja. För jag, veckan innan såg jag dig i anden om igen. Så då frågade jag Herren, Herre, vill du att jag ska till Vision Sverige? Mm. Då sa han ja. Då sa jag, ja, okej, vill du att jag ska kontakta Ketty? Nej, hon kommer att kontakta dig, sa Herren. Och du gjorde det exakt när jag hade fått andra delen, okay. Liksom i budskapet. Så wow. Då blev det så här, okej, Herre, det är där det ska delas eftersom det når ut. Häftigt alltså. Så, häftigt. Lite så. Hur Gud verkar och hur Gud liksom, han har sån kontroll. Jag menar, han har sån kontroll liksom i allting liksom. Och vi bara egentligen får kliva in i förberedda gärningar. Ja, du vet precis. Det. Och jag älskar det där. Så avslappnat, så skönt. Ja. Liksom. När man bara får vara ledd av anden och när man överlåter sig till det här att det handlar liksom inte om att jag ska komma hit utan Nej. Det handlar om vad Gud har lagt på mitt liv, hur han vill använda mig. Mm. Och han vill använda oss alla fast på olika sätt. Mm. Så att, men jag ville bara berätta lite hur Herren använder mig så att inte folk så här, åh, freakshow, vad är det här liksom? För att jag skriver liksom ner exakt som jag får det för att han har sagt från början när han kallar mig, du får aldrig lägga till något, du får inte dra ifrån. Och jag behöver inte veta mer än så. Jag behöver inte förstå utan jag bara gör det liksom. Mm. Så det som jag har tagit emot. Och det tog jag emot på engelska. Så jag har skrivit ner det precis som jag tagit emot det. Så nu måste jag ha nåd ifrån Herren. Hans ande så att jag får översätta det bara. Mm. Liksom fritt så här. För att jag gjorde först en Google Translate översättning. Men jag kände att det blev så konstigt. Ja, men det brukar bli det på de här Google översättningarna ibland. Ja. Jag kände att det där får jag gå in och fixa liksom lite bättre sen. Ja, så nu bara får vi lita liksom på att den helige ande ger. Ska vi gå in på det på en gång eller? Ja, det tycker jag. Så det här är ju då till oss i Kristi kropp. Mm. Och jag tog emot den första delen den 9/11. Och självklart så ska allting prövas. Men det här, ja, det är inte någonting, ja, jag kör bara. Mm. Så här sa Herren, halleluja, tack Herre. Jag bara ber nu, helige ande, hjälp mig nu med tolkning eller översättningen på svenska på ett rätt sätt så att ordet kommer fram så jag som du det. Vill få ut det i anden, till ditt folk, till våra hjärtan Herre, till Kristi kropp. Ja, jag bara Jesus. Prisar dig och jag tackar dig Herre i Jesu namn. Halleluja. När jag höjer min röst i nationerna i Skandinavien kommer min eld att börja brinna från plats till plats, från plats till plats. Jag kommer att återuppliva, revive, jag kommer återuppväcka mitt ord inom mitt folk. Jag kommer att återuppväcka mitt ord i mitt folk genom min ande, säger Herren. Och du kommer att resa upp, ni kommer resa upp era röster. Och ni kommer att börja tala ut, tala fram i enlighet till mitt ord. Ni kommer att börja leva i enlighet till mitt ord. Och det kommer att skapa en eld i nationerna. Eld i nationerna, säger Herren. Ni kommer att vända era ryggar emot traditionen från människor. Ni kommer att vända era ryggar emot religion, säger Herren. Och ni kommer att börja tala fram mitt ord från era egna munnar, över era liv, över era familjer och över era omständigheter, över era städer, byar och nationer, säger Herren. Jag kommer att lägga en börda i era bröst. Jag kommer att lägga en börda i era bröst så att ni kommer att ropa ut efter mig.
Ni kommer att ropa ut efter mig, säger Herren. Jag har kallat och jag har kallat mitt folk tillbaka, men fortfarande finner ni inte er väg tillbaka. Jag hör era röster, men jag hör inte era hjärtan. Jag hör inte era hjärtan. Ni finner inte er väg tillbaka. Men jag kommer att ge er min nåd att finna er väg tillbaka till mig, säger Herren. För ni har inte förmågan. Ni har inte förmågan i er egen kraft, i er egen styrka att finna er väg tillbaka till mig. Och jag menar era hjärtan. Jag menar era hjärtan, säger Herren. Jag hör era röster. Jag hör era röster, men jag hör inte era hjärtan. En del av er har vänt hela era hjärtan tillbaka till mig. Men allt för många är fortfarande från mig med sina hjärtan. I förtröstan på andra saker. Tittandes och smakandes andra saker. Jag vill att ni ska smaka av mig. Jag vill att ni ska äta av mig. Jag vill att ni ska smaka och se att jag är god, säger Herren. Jag vill att mitt folk ska äta av mig och dricka av mig. Smaka och se att Herren är god. Ni har blivit kallade de mest övergivna nationerna i den här världen. Men jag kommer att kröna er med min härlighet, säger Herren. Jag kommer att kröna er med min härlighet. Ni kommer inte längre att bli talad om som den förkastade. Nej, säger Herren. Jag själv kommer att kröna dig med min härlighet, säger Herren. Jag har satt mitt kors på era nationer, säger Herren. Och jag kommer att stå för mitt egna arbete, mitt egna ord, mitt egna verk, säger Herren. Jag kommer att stå i min egen rättfärdighet, säger Herren. Ta inte den här tiden som du går in i lättvindigt, för det kommer att bli hårt. Det kommer bli hårt för mitt folk. Men min nåd är dig nog. Min nåd kommer att bära dig. Min nåd kommer att föra dig igenom, säger Herren. Men ta det inte lättvindigt. Ta det inte lättvindigt. Det som kommer, för det kommer inte att vara lätt. Det kommer inte att bli lätt, för du blir tvungen att fullständigt förtrösta på mig. Du kommer att vara tvungen att fullständigt förtrösta på mig. Jag kommer att lära dig och jag kommer att ge dig den styrka du behöver för att lita på mig fullständigt. Det är genom min nåd, säger Herren. Det kommer inte vara i mänsklig kraft eller styrka, utan genom min nåd, säger Herren. Fienden fullbordar sina planer. Men jag kommer också att fullborda mina. Mm. Och ni vet att jag är kungars kung och herrars herre. Och vad jag har talat, det kommer att bli, säger Herren. Du behöver överlåta dig totalt till mig i den här tiden som kommer. Du kan inte lita på det som händer runt omkring dig. Du kan bara lita på mig och mina ord, säger Herren. Och vara totalt överlåten till min ande. Det är den enda vägen att överkomma. Det är den enda vägen att överkomma. För du överkommer i mig. Omvänd er från alla traditioner av människor. Omvänd er från alla strukturer. Kyrkostrukturer. Omvänd er från varje mänsklig tradition. Lägg ner allting. Lägg ner allting. Och låt mig visa det nya som jag vill göra. I dig och genom dig. Låt mig visa dig. Låt mig leda dig genom min ande. Från insidan, säger Herren. Överlåt dig själv totalt till min ande. I den här tiden kommer inte huvudkunskap kunna bygga min kyrka.
Endast min ande inom dig kommer att bygga. Min ande kommer att göra mitt ord levande, kommer att göra mig levande inom dig. Det är så du blir uppbyggd. Det är så du blir ett med mig, säger Herren, i anden. Min ande kommer att uppenbara allt vad du behöver veta av mitt ord, säger Herren. All uppenbarelse kommer från insidan, från min ande, från mig, säger Herren. Inte genom huvudkunskap. Jag formar en ny kyrka i den här tiden. Vad menar jag med det? Varje struktur av människor kommer att falla, säger Herren. Varje struktur av människor. Se, jag gör någonting nytt. Och det kommer att vara från inom dig. Från inom dig, säger Herren. En ny fruktbärande kyrka över hela jorden. En fruktbärande kyrka som bär min härlighet, min natur. För vad kyrkan är kallad att göra är att förhärliga mig. Förhärliga mig och sprida riket. Predika evangeliet, det glada budskapet om riket och sprida riket, utbreda riket. Det betyder att förhärliga mig, för jag är kungen i det här riket. Jag är härlighetens konung. Det var första delen. Mm. Vi kan stanna lite där. Mm. Och kanske, ja, om du vill. Det är mycket fråga där som man skulle kunna liksom lyfta upp och tala om. Men det är mycket, det är liksom mycket handlar om en omvändelse. Liksom, i tilltalet också. Ja, sen tänker jag också på det här som Johnny tog upp. Mm. Just det här att det som är nu, det handlar bara om ordet och den heliga anden. Mm. Det är liksom allt annat tillagt kommer Herren att skaka bort. Och han uppmanar oss som Guds folk att vända oss bort ifrån det. Att lägga ner allting som vi har lagt till efter vägen. Mm. Och den kropp han reser upp kommer vara i kraft, bara i kraft av ordet och den heliga ande. Mm. Det är det som kommer att skapa de enorma under och tecken och mirakler och förändringar som vi vill se i världen, liksom, i nationerna. Och det är precis som Johnny också tog upp, att vi kallade att utbreda riket. Mm. Men riket måste ju först börja manifesteras i oss. Mm. Och det är ju konungen själv som det handlar om. Han är härlighetens konung. Han är kung i det rike. Kungars kung och herrars herre. Mm. Så det blir liksom att han manifesterar genom sitt folk. Genom sin kropp. När han får göra det, då kommer manifestationen också ut i det naturliga. Ja. Då blir det det som Johnny talade om. Det var lite det också som jag tänkte, som jag märkte till där också, var att jag kommer inte ihåg exakt, men att jag hör era röster men inte era hjärtan eller något sånt. Var det så ungefär? Mm. Och det var verkligen någonting också som jag tänkte på som stack ut. Att många gånger liksom att... alltså det fortsätter, sen var det väldigt starkt där liksom. Och det handlade lite grann också om typ the intentions. Alltså typ dina... Alltså vad ska man säga? Hur säger man det på svenska då? Intentions. Alltså dina motiv typ. Lite grann är det också, om att de här rena motiven liksom, att man på något sätt inte, det här eget som du pratar om då, att som, ja, men typ som att Gud liksom vill på något sätt att man ska skala ner allt det här. Det var också det som Johnny pratade om egentligen. Mm. Det var väldigt mycket som Johnny tog upp som jag kände var samma av det som Herren talade här. Mm. Och just det här att, ja, men det har börjat gått upp ett rop från våra länder liksom i Skandinavien. Det har gått upp ett rop för att det är så nöd. Så många kristna nu, vi får ju tänka, alltså vi kan ju tänka mänskligt så, de är kristna och de är kristna, men Herren vet vilka som hör till hans kropp liksom. Det är de som bekänner honom som Herre. Mm. Så det är ju alla, det är så mycket, och vi vet inte hur det ser ut runt om i Skandinavien. Det har ju inte du och jag någon koll på, men Gud vet. Gud vet det. Och liksom just det här att han hör rösterna,
Men vi har inte förmågan, eller de vilka han nu ser hjärtan. Det är bara Gud som ser hjärtana. Mm. Liksom, för att när Gud har våra hjärtan, då är det ju han som är allt. Liksom. Då är det han vi äter av, det är han vi dricker av. Mm. Och det blir då ett förhärligande av honom. Mm. Eftersom det är han vi tar in. Men om vi tar in allt det andra och bara har liksom en form av kristna, det blir någonting annat. Mm. Och Gud gör någonting nytt. Och vi får inte tänka liksom att det är där ute han kommer göra någonting nytt. Vi har hört det så länge nu att Gud gör någonting nytt. Utan där, ja, alla ska ju pröva det här tilltalet såklart. Men att det är inom oss, genom oss han ska göra det. Och det tog Johnny också upp. Och jag kände att han var så profetisk också i det han delade. Verkligen. Fastän han delade liksom undervisade. Mm. Mm. Så ja, det är starkt. Nästa del som jag tog emot då, 2 dagar efter, då kommer vi in lite på det här som jag pratade om, när Herren brukar fråga mig, vad ser du? Då får jag liksom bilder som Guds ande tolkar åt mig liksom. Okay. Mm. Så jag ska fortsätta. Kör på. Då började det med att Herren frågar mig, vad ser du? Och jag beskriver då det jag ser. Som jag sa, jag ser det liksom inte tydligt, utan jag ser det liksom, men det är så klart för mig vad jag ser. För att anden liksom bara ger mig det på något sätt. Mm. Jag ser nationerna av Skandinavien som kommer samman, har jag skrivit. Som talas till som en. Jag såg liksom hur de drogs ihop när Herren talade och formades till en fotboll. De fördes samman som en och formades som en fotboll. Jag ser att Herren talar. När Herren talar så kommer nationerna tillsammans, alltså nationerna i Skandinavien, och blir en fotboll och sparkas ut, har jag skrivit, kicks out. Jag ser ett ben, jag såg ett ben och en fot som kickade iväg den här bollen. Och jag visste direkt i min ande att den var på väg liksom till övriga länder i Europa. Jag såg liksom Europa som att det var inringat område. Och bollen kom liksom och landade i det området. Och Herren talade till mig. Fienden har planerat för era länder att vara förelöpare för märket. Alltså Mark of the Beast, vilddjurets märke. Men jag har kallat er att vara förelöpare för det som jag resetting, that what I am resetting, återupprättar. Var förelöpare i vad jag resetting. Reset, alltså typ börjar om på nytt. Ja, liksom. Och restoring. Återställer. Typ. Ja, vad jag återställer och vad jag upprättar, säger Herren. Var inte rädd, lilla flock. För jag har utvalt er till att ge er riket. Många av er kommer att behöva ödmjuka er själva. För ni har stått emot mitt ord. De röster jag har använt för att hjälpa er att komma tillbaka på rätt spår, säger Herren. På rätt väg. Att hjälpa er att vända tillbaka till mig. Men ni har förkastat mina röster, säger Herren. Ni kommer att behöva ödmjuka er själva. Alltså det här är vissa, som Herren säger, some of you, en del av er. Men vem som är helst som ödmjukar sig inför mig kommer jag att upprätta. Var inte stolt i den här tiden, för det kommer att få dig att falla. Se till att du är connectad till mig, till min ande och till mitt ord och till kroppen, säger Herren. Ingen av er har hela kunskapen. Lyssna på varandra. Ta emot från varandra. För ni är alla delar av kroppen.
Ni är alla delar av kroppen, säger Herren, och jag reser upp min kropp. Min kropp, säger Herren. Jag upprättar mig själv inom dig. En del av er, många av er, förkastar den reformation som jag försöker att föra fram inom min kropp. Var ödmjuk, säger Herren. Var ödmjuk. Fråga mig. Fråga mig. Förkasta inte allting. Eller förkasta inte någonting, står det. Fråga mig, säger Herren. Fråga mig. Och förstå också att fienden gör allt för att missleda i den här upprättelsen och reformationen. Så be för varandra. Be för kroppen. Be för varje lem av kroppen. Det är de som är i den allra längsta fronten, längst fram i fronten, som är de mest utsatta. De som är i den verkliga fronten är de mest utsatta. Be för varandra. Be för varandra. När mörkret ökar kommer min kyrka att vandra i min härlighet. Det kommer bli en stor kontrast. Det kommer bli en stor kontrast. Det kommer vara uppenbart. Det kommer vara öppet. Vem som tjänar mig. Vem som tjänar mig. Och vem som tjänar mörkret. Det kommer inte finnas någon gråzon. Det kommer vara uppenbart. För frukten kommer att tala. Frukten kommer att tala. Det kommer att vara uppenbart vad var och en är planterad. Om de är planterade i mig. Eller i den här världen och dess system, säger Herren. Herren frågar mig igen. Vad ser du? Jag ser nationerna i Skandinavien kommer samman som en och reflekterar dig, Herre. Jag ser dem kommer ihop som en och tittar in i en spegel. Och jag förstår att din ande visar mig att nationerna i Skandinavien kommer att reflektera dig, Herre. Nu ser jag staket som sätts upp runt Europa. Och Herren svarar mig då. Fienden kommer att försöka att stänga ner, hindra min vilja i era nationer, säger Herren. Hindra min vilja i nationerna i Europa, säger Herren. Jag ser staket sättas upp, men nu ser jag fotbollen igen. Alltså, nationerna av Skandinavien som fördes ihop som en fotboll och blev kickad över staketet. Över hindret som fienden försöker att sätta upp emot Herrens vilja. Jag ser fotbollen, den här reflektionen av dig, Herre, från länderna i Skandinavien som går över fiendens planer och går in i resten av nationerna i Europa. Som att du skjuter ett mål. Jag tror, Herre, att du visar mig att ditt mål med nationerna av Skandinavien är att reflektera dig, att återspegla dig i liv och i din natur till de övriga nationerna i Europa. Till att vara förelöpare till nationerna i Europa och att det kommer vara över vad fienden försöker att hindra. Herren svarar mig. Det är exakt så. Det är exakt så. Det är exakt rätt. Jag kommer att skaka de saker som behöver skakas i nationerna av Skandinavien för att få mitt folk på rätt väg, på rätt spår. Få mitt folk tillbaka på plats i mig, säger Herren. Då ser jag en annan bild. Jag ser hur du blåser en vind från din mun, säger jag till Herren. Han svarar mig. Jag kommer att låta min ande uppliva mitt folk. Revive my people. Min ande kommer att återuppliva mitt folk, säger Herren.
Ja, jag kommer att återuppliva mitt folk med en passion för mig. Med en passion för min vilja. För jag ser att de flesta hjärtan är inte där än. Är inte förmågna att röra sig i mig. Era munnar ropar. Ja, jag hör era röster. Men jag hör inte era hjärtan. Det betyder att den eld, passionseld, som behövs i era hjärtan för att kunna röra sig i det. Ni är inte där. Men jag kommer att ge er den passionen, säger Herren. Jag kommer att låta min ande återuppliva era hjärtan tillbaka till mig igen, säger Herren. Jag kommer att låta min ande komma och återuppliva era hjärtan tillbaka till mig, säger Herren. Så ser jag en annan bild och jag säger till Herren. Nu ser jag såna här drönare som flyger uppe i luften över människor. Och jag hör din ande säga. Bry er inte om vad som rör sig ovanför era huvuden. Fokusera på vad som händer inom er. För det jag gör, because that's where I'm moving. För att det är där jag rör mig. Jag rör mig inom mitt folk. Fokusera på vad som händer inom dig. I ditt hjärta, säger Herren. Jag kommer att börja röra mig inom mitt folk. Jag kommer att tända upp, heter det, antända. Jag kommer att antända min eld inom era hjärtan tillbaka till mig. Jag kommer att ge er den passion som ni behöver tillbaka till mig, tillbaka till mitt ord, tillbaka till min vilja. Och jag kommer att göra dig stadfast på mig, på klippan, på mitt ord, säger Herren. Jag kommer att göra dig stadfast. En passion tillbaka till mig kommer att föda den kärlek som mitt folk behöver vandra i. En passion tillbaka till mig kommer att föda den kärlek mitt folk behöver att vandra i. Jag kommer att stilla stormar och jag kommer att tysta oljud från den här världen. Jag kommer att tysta röster och oljud från den här världen och jag kommer att stilla stormen. Det betyder att jag kommer att ge dig min frid. Jag kommer att ge dig min shalom. För jag är din shalom. Jag är din shalom. När du vänder tillbaka till mig kommer du att känna min shalom, säger Herren. Och du kommer inte att bli distraherad av rösterna, av oljudet från den här världen. Du kommer att fröjda dig i min härlighet. Du kommer att fröjda dig i min härlighet, säger Herren. Det var hela. Det är väldigt mycket, väldigt allvarligt liksom, och det är nästan som att man skulle behöva liksom få, ja, kanske man kan försöka få det på något sätt, att vi kan få det så att det kan komma upp på något sätt. Jag vet inte. Men kanske en bild eller någonting, vi kan försöka få in det lite senare kanske på själva tilltalet. Det är så mycket det här liksom, så här. Man behöver nästan läsa det om och om igen. För det är så mycket detaljer i det. Mm. Mm. Vad är dina tankar om det här då? Nej, men som vi pratade om. Att, jag menar, Herren ser ju allt. Och Herren älskar sitt folk. Han älskar våra nationer. Och han säger ju själv. Det han säger är att han har redan märkt våra nationer med ett kors. Han har redan bestämt. Han har förut bestämt. Om det här nu är Herren som har talat, om vi kan ta emot det som ett ord från Herren, så säger han att det han har bestämt är att vi ska vara förelöpare i det som Herren gör nytt. Mm. Vi ska vara förelöpare till att gå ut i Europa, Abba, och representera honom på ett sätt som aldrig tidigare Guds folk har gjort. Mm. Med en härlighet över våra liv.
på grund av, precis som Johnny tog upp, ordet och den helige ande, Abba. Mm. Och då inte alls ifrån huvudkunskap. Mm. Allt det som vi gör liksom i egen kraft. Och jag har ju predikat alltså så mycket förra året och det här året utifrån Psalm 127 och 1. Mm. Att unless the Lord builds the house, they labor in vain. Mm. Och jag har ju studerat liksom orden i grundtexten. Och det står, för jag menar, det står ju hur vi, att vi blir uppbyggda till en Guds boning genom anden. Mm. Och vi har ju, det finns ju massa bibelställen. Säkert kommer du på bibelställen när du lyssnade på tilltalet. Mm, ja. Jag gör det, ja, jag fast jag inte vet var de ligger. Ja. Och jag frågade Herren om jag skulle ta fram bibelställen till det. Men han sa nej, du ska bara dela ordet som det är. Okay. Det får andra, får själv söka liksom, när de prövar tilltalet. Ja, precis. Ja. För det ska ju prövas liksom inför Gud och till ordet. Mm. Men han sa till mig, du ska bara läsa upp det precis som det är. Men jag tänker på det då. Det står att vi ska byggas upp till en Guds boning genom anden. Mm. Och i Psalm 127 och 1 så står det att om inte Herren bygger huset så bygger vi förgäves. Mm. Det låter väldigt lame om man säger på svenska. Mm. Men om man tittar i grundtexten så står det liksom in vain. Det betyder att det blir en ruin. Mm. Att det är någonting destruktiv. Mm. Det står liksom till och med att det blir evil. Ja. Och det är ju det här, om inte anden bygger, så är det ju köttet som bygger. Ja. Och köttet finns ingenting gott hos oss. Mm. Och det har också med det här att göra. Och som Herren liksom säger att ja, men det mänskliga måste läggas ner. För att det mänskliga i den här världen är inte till någon nytta. Mm. Utan som Johnny sa, det är Guds riket som ska liksom komma ner och liksom utbredas. Mm. Och Guds rike är ju i anden. Mm. Det finns ingen annanstans. Mm. Och vi har backat så mycket från det som är den helige ande. Ja. Och så har vi börjat göra liksom tjäna Gud i köttet. Mm. Vi har idéer. Vi har liksom, vi fixar och vi trixar och vi gör liksom, ja, du vet. Mycket egen kraft också. Ja, mm. Och han, Guds ande, Guds närvaro har liksom trängts bort mer och mer. Och det är därför det ser ut som det gör. Mm. Som Johnny Foglander tog upp. Jag menar, det är inte de utanför kyrkan, de som inte har tagit emot Herren, som kan beskyllas för någonting. Det, har ju, det är ju på vårat ansvar. Ja. Det är kyrkan, det är församlingen. Mm. Och, men man kan se både i Gamla testamentet och i Nya testamentet, alltså Guds nåd, Guds godhet, att till och med när vi inte ens själva förmår att ta oss tillbaka. Mm. Nu har tydligen Herren hört ett rop från Skandinavien, eller säkert hela Europa, från Kristi kropp. Wow. Liksom, han hör ett rop, men vi har inte förmågan att vända tillbaka våra hjärtan helt och fullt tydligen. Mm. Många, säger han ju. Many of you, sa han. Och då är han så nådefull så att han gör det åt oss. Och jag har liksom inte tänkt direkt på något skriftställe så, men det står faktiskt i första kungaboken 18 någonstans, tror jag, där med Elia. Nu är det lite olika översättningar, men om man tittar på engelskan så står det liksom, jag vet inte exakt vilken, vi kan se. Mm. Vi kan kolla på det på någon översättning. Ja. Jag kan titta kanske på Amplified eller första kungaboken 1837. Jag slår upp det och får se vilken översättning som det kan finnas i. För på svenska stod det inte så bra. Nej. Men då står det ju liksom att Herren själv vänder våra hjärtan till honom. Synd att vi inte hade bibelläraren kvar här, känner jag. Han hade kunnat plocka upp allting så här. Ja. Jag är ju liksom en andens människa. Jag, det är ju liksom där så Gud använder mig. Jag är ju superkänslig för den helige ande. Ja. Jag har inte så där bra kunskap i ordet som vår underbara lärare. Nu ska vi se. At the time of the offering, Elia, när han då närmade sig altaret. Det står så här i vers 37. Svara mig, o Herre, säger Elia då. Svara mig så att det här folket kan förstå att du, Herre, är Gud och att du, det står med stora bokstäver, that you, att du har vänt deras hjärtan tillbaka till dig. Mm. Then the fire of the Lord
Efter det så föll Herrens eld och uppslukade liksom the burnt offering. Så att Gud är så god att till och med när inte Guds folk själv förmår liksom. Okej, vi vill kanske, vi vill göra, vi vill Herre. Alltså många säger, many of you. Men nu talar ju han alltså till nationer. Ropen går kanske upp, men man lyckas inte vända hela sitt hjärta tillbaka. Men då ser Herren i det här budskapet att han själv ska göra det. Och att det är hans rättfärdighet. Och det står också vad det står i Gamla testamentet när han säger, han liksom bad att någon skulle träda fram och hjälpa honom, eller hur det står. Men då står det att, men då hjälpte min egen rättfärdighets högra hand mig, säger han ju någonstans där i, jag vet inte om det är Jesaja eller vad det är. Så att, ja, men det är väldigt starkt det här, just det här om att han ska vända hjärtarna. Att han ska liksom vända våra hjärtan. För, alltså, om vi säger så här, bara i ens vardagliga personliga liv, om inte den helige ande verkar på oss. Alltså jag har ju sett så många gånger om och om och om igen. Och det handlar inte om att jag går ut i synd. Utan att man bara faller bort ur fokus. Eller man bara kommer av sig helt. Och så kommer den helige ande och påminner en. Men hörru nu liksom. Vet, han bara verkar på insidan. Och det, så det här är ju verkligen det är ett sånt, en sån grej. Att det finns en sån nåd. Att han ska vända en hel nation. Och liksom Skandinavien pratas det också mycket om. Ja. Han säger ju att han har lagt en kallelse på Skandinavien att vara förelöpare till det som han har tänkt, i det här nya han har tänkt. Det som sen ska gå ut till resten av länderna i Europa. Och jag tyckte det var intressant också det här att han samlar liksom, jag vet inte, Skandinavien vad jag förstår räknas ju som Sverige, Norge och Danmark. Och Finland. Ibland, det står så här, ibland Finland. Aha, det verkar vara lite olika. Jag vet inte hur Herren ser på det, men det spelar ingen roll. Men jag vet att jag har liksom haft det i min ande under lång tid. Att just Norge och Sverige liksom är ett. Herren har talat det flera gånger till mig. Att det som han gör i ena nationen kommer liksom ihopkopplat med den andra. Jag förstår. Så nu blev det också så starkt att aha, det är fler nationer som Herren har liksom den här gemensamma kallelsen för, att han liksom tillsammans på något sätt att det kommer att hända ganska simultant vad jag förstår. Det är så jag tolkar i alla fall. Och att det Herren gör, och det här när jag läser upp det här med fotbollen, och det är ju bara bilder liksom. Så det är inte så här, ja du förstår. Det är andliga bilder som anden tolkar för att man ska få liksom en uppenbarelse av vad Herren menar, vad Herren säger. Så det är lite svårt för mig att beskriva. Nationer kommer ihop och blir fotboll och tittar i en spegel. Det låter ju helt wacko. Det är liksom så här, det är profetiska jag vill, bilder. Ja, det är därför jag vill förklara innan hur Herren använder mig. För annars tror jag liksom, för du kan inte beskriva det mänskligt och få någon att fatta. Men jag skriver ju ner exakt som jag ser det. Och sen tolkar ju den heliga ande det åt mig. Och jag beskriver det. Och sen så säger Herren. Precis som jag gjorde med Jeremia på samma sätt. Vad ser du Jeremia? Så beskrev han och så bekräftar Herrens ande. Så det är på samma sätt. I det enda som jag tänker också på är de här grejerna. Att liksom i just den här tilltalet som du har fått nu. Vad skulle du summera typ det här tilltalet? Liksom, vad skulle du känna liksom, att det här är the headlights som jag känner Gud verkligen vill göra. Alltså det handlar ju mycket om att vända hjärtorna. Liksom. Om att använda Skandinavien som förelöpare. Men vad skulle du själva summera det här liksom, tilltalet? Nu var det mycket, men det jag tänker direkt, som jag skulle summera, det är ju från vårat håll så säger han ju om och om igen att lägg ner allt det mänskliga. Vänd bort ifrån det. Och det här har han ju talat länge. Han har ju sagt, jag tror nästan alla tilltal jag har fått, sen jag liksom så att säga, kom tillbaka till Herren i min kallelse. Jag har ju vittnat om förut att jag sa ifrån med min kallelse. Och jag blev liksom upprättad i den. Började gå i den igen i hösten 2019. Så det är liksom, det är nytt för mig fortfarande. Liksom. Jag växer ju i min kallelse hela tiden. Och får uppleva nya saker med Herren. Så. Men från det började 2019 så kom budskap hela tiden. Att jag ska skaka det religiösa trädet i Sverige till exempel. Och i
i nationerna. Och det är fler som talar om det här. Och när Herren förklarar för mig hur han definierar religiöst, så sa han så här att det är allt som hör till mitt rike som man försöker göra i egen kraft utan min ande. Det blir religiöst. Och vi har inte förmågan, vi kan inte utbreda ett andens rike, Guds rike, i det mänskliga. Det är fullständigt omöjligt. Vi kan presentera det, alltså berätta om det, kan vi göra. Men vi kan inte, liksom, för vi ska ju påverka världen. Det var ju precis det Johnny tog upp också. Så att det behöver vi inte gå tillbaka till. Men så jag skulle liksom säga att det jag tänker direkt på när jag tänker på budskapet, det är att vad vi skulle göra, det är ju att han säger lägg ner. Släpp allt det där. Släpp allt det mänskliga. Gå bort ifrån människors traditioner. Gå bort ifrån allt det här som är tillagt. Så att det bara blir ordet och anden kvar. För när vi kommer till, när vi skalar ner det till det, det är då Herren kan börja visa oss den nya vägen. Som vi inte tidigare har gått. Ingen av oss har sett det som Herren ska göra nu. Men sen också det här, alltså det här visar att det hänger inte på oss ändå. Det hänger på hans egen rättfärdighet. Det hänger på hans nåd. Att trots de som inte ens klarar av att vända hela sina hjärtan tillbaka till honom. Om de har ropat, då finns ju viljan. Och Gud ser till det. Sen om inte vi har förmågan, då kommer han med sin nåd, med sin eld. Och får oss, han säger det, får oss att vända tillbaka till ordet. Till hans vilja, till allting. Och sen det här med kroppen. Och det är någonting som Gud har lagt väldigt stark bönebörda på mig de senaste veckorna. Kroppen. Och det har ju varit liksom min passion jämt. Jag har alltid sagt, jag bara drömmer om kroppen. Att en kropp ska resas upp. Och senaste veckorna så jag gråter mycket tillsammans med Herren över kroppen. Och ber mycket för kroppen. Alla lemmar, alla ledare, alla. Ja men alla. Och det kom också fram i det här. Där han uppmanar oss väldigt mycket att be för varandra, be för hela kroppen. För att det är verkligen en kropp som ska resas upp. Och vi kan inte tro att vi liksom, ja men det, jag har alltihopa. Det är inte, du kan inte representera hela, hela Kristus. Nej. Jag kan inte göra inget. Utan om han ska bli förhärligad, om vi bara ser på honom. För det är det vi vill. Om han ska bli förhärligad, då måste vi börja ge oss till varandra. Alltså i bön. I att lyfta fram. Se till att alla reser sig upp. Alltså det är ju det egentligen som, alltså egentligen har det blivit så här, ja men kristendom, du vet, det är en religion idag liksom på så sätt. Men alltså själva kristendom, själva kristenheten, det är att vi ska älska, alltså älska din näste så som dig själv. Det är det vi kallar det för att göra. Ibland såklart så kan det glömmas bort ibland. Och det kan liksom, i vissa människor kanske kommer ur den grejen på något sätt. Men då är det så viktigt just det här om att man faktiskt, ja egentligen behöver man inte göra så mycket. Men så länge man söker Herren så vänder han våra hjärtan till sig. Och sen även ibland också så verkar han ju som sagt på det. Så verkar han på det också. Att vi ska vilja söka honom. Och så kommer hela den här grejen. Men jag tänker att vi har ungefär en, vad ska man säga, en, ja, kanske en kvart kvar på programmet. Så jag tänker så här, om vi kan göra, bara gå till en väldigt snabb lovsång. Så vi hinner förbereda oss lite grann så att vi ska gå in i bön. Jag vill att vi ska be över det här också lite grann, tänker jag. Och också om det är någon självklart som har böneämnen då, förstås. Känns det bra? Ja. Då gör vi så, tycker jag. Amen, amen. Då är vi tillbaka och tänker på det här med det tilltalet som du fick som kom i två delar. Väldigt mycket liksom kanske att ta in just så här nu. Och att därför ska vi försöka att se om vi kan få det nedskrivet och så att vi kan lägga upp det på Vision Sverige så att det kan försöka spridas på så vis också. Så att man kan få det liksom att läsa, för det är väldigt viktigt. Det var så mycket, jag tycker det var så mycket detaljer. Det var så mycket grejer i själva tilltalet som du fick. Och vad härligt att Gud liksom vill tala till oss här på sånt här sätt. Så att vi hör och förstår och får det liksom. Han är så god. Han är så god. Vad härligt, tack Jesus alltså. Men jag tänker, skulle du vilja kanske be över det här då, det som du upplevde över det här tilltalet och över det som du sa här nu innan pausen, att du vill
du vill be för Kristi kropp, för det var också en del av det som kom. Mm. Att be för Kristi kropp och be för varandra. Mm. Mm. Så jag tänker om du vill börja. Vi kan väl börja göra det tillsammans. Mm. Ja, halleluja. Ja, tack Fader. Vi prisar dig. Vi tackar dig. Vi tackar dig Gud Fader för din nåd. Mm. För allt som du har tänkt och planerat. Med Herrens kropp här på jorden. Med oss. Med församlingen. Och Herre, du har lagt den här bönebördan på mig de senaste veckorna. Där jag har fått gråta med dig och ropa för kroppen. Jag tror Herre att du vill verkligen uppenbara Kristi kropp på ett helt nytt sätt. På ett sätt som vi aldrig tidigare har sett. Det känns som att det är det som liksom är en del av det nya. Att de här kyrkostrukturerna ska falla. Och de här separationerna från varandra med samfundsgränser och olikheter där vi inte bejakar varandra. Att det måste falla för att det ska resas upp en kropp som ska förhärliga dig. På samma sätt som mänskliga kroppen har olika organ som fungerar på olika sätt, har olika funktioner. Men alla verkar för kroppens välmående och liv. Så tror jag att du har de här olika delarna. Även andligt i din kropp, Herre. Tack. Där vi liksom uttrycker oss olika. Vi fungerar olika. Olika samfund. Det finns olika kallelser. Men anden är densamma. Och att du vill förhärliga dig själv genom var och en. Och att det inte ska förskjutas något mer. Lämmar ska inte förskjutas från varandra. Utan vi ska vara ett i dig. Det var din egen bön, Herre. Så vi lyfter upp din kropp nu, Herre. I Skandinavien då först och främst, eftersom det var det här tilltalet, Herre. Ja, Herre. Så vi bara ber för din kropp i Skandinavien, Herre. Att det ska bli som du har sagt, Herre. Att den ska komma ihop i anden på något sätt. Ja, vi förstår inte allt, vi tolkar mycket saker mänskligt. Men vi ber heliga ande att på det sätt som din mun har talat, Herre. Mm. Över ditt folk, över din kropp i Skandinavien. Att det ska bli så som du har talat och du har tänkt. Det som är kallelsen. Amen. Och att när din röst går ut, Herre. Du sa i början på tilltalet att när din röst går ut. Mm. Så kommer det att föras ihop. Amen, amen, amen. Tack, halleluja. Och din eld kommer att börja brinna. Halleluja. Mm. Så vi ber att din eld ska börja brinna i våra hjärtan, Herre. Mm. På ett sätt som vi aldrig tidigare tagit emot det. Ja. På ett sätt som får oss att vända om ifrån allt mänskligt. Ifrån mänskliga strukturer. Ifrån alla religiösa former. Och bara vända oss tillbaka helt och fullt till dig, Herre. För det är bara dig det handlar om, Herre. Att vi vänder om till dig. Mm. Först och främst till ordet. Ordet, du är det levande ordet. Mm. Och anden liksom får ordet att bli levande i oss. Yes. Att vi får förmågan att överlåta oss helt. Det är ett val vi gör också. Att vi överlåter oss helt till din ande. Att vi släpper det som inte är av anden. Amen. Men också att ditt ord får gå ut skarpt som ett tvegat svärd som skiljer ben och märg, Abba och själ och ande åt. Att det ska bli uppenbart i oss var och en. När det är själ och när det är ande, Herre. Halleluja. Så att vi lär oss att ledas av din ande i allt vad vi gör, Herre. Kibara shakare. Jag vill be för varje läm i din kropp, Herre. Jag ber att alla ska komma i funktion. Jag ber att din vind, det här vinden som jag såg att du blåste med din mun, Abba. Jag ber att din vind ska väcka liv i varje läm i din kropp. Och foga samman. Du sa också att vi behöver överlåta oss till dig, till ditt ord, till din ande och till kroppen. Någonting sånt talade du. Att vi ska vara connectad. Så. Du sa att se till att vara connectad med mig, mitt ord, min ande och min kropp. Abba, kibarasakanda. Så jag ber att varje läm ska connectas i kroppen nu, Herre. Att den ska få resas upp i härlighet, Herre.
Halleluja! Att var och en ska komma i funktion, Fader. Att vi inte längre ska förskjuta varandra för att vi inte förstår varandra, för att vi inte känner igen dig i varandra. Ja, vi kanske inte förstår varandras olikheter och olika kallelser. Men att vi får ödmjuka oss inför dig. Och inte tro att vi har hela sanningen själv. Utan att vi är frimodiga att överlåta oss i den kallelse vi har. Och förmedla så som du lägger på våra liv var och en. Men att också ta emot från varandra. Så att vi kommer till den fulla kunskapen och uppenbarelsen om dig, Herre. Halleluja. Tack Jesus. Amen. Halleluja. Kibara shakarala sakara bashandara laganda. Ja Jesus, vi bara tackar dig för den här kvällen, Herre. Vi bara tackar dig för allt som sagts och gjort, Herre, att få vara under, Herre, verkligen under ledningen av dig, Helige Ande. Tack Helige Ande att du är närvarande, Herre. Tack att du berör ditt folk just nu, Herre. Du ser alla som kollar på programmet just nu, Herre. Du ser, Herre, de som har skickat in böneämnen, Herre. Alla som är berörda också av det här budskapet, Herre. Herre, jag bara tackar dig just nu. Tack Jesus, du ser det finns många här som har många olika böneämnen, Herre, om som har haft problem i familjer, som behöver frälsning för familjemedlemmar, människor som ber om barmhärtighet med Kristi kärlek, kärlekens gärna till bröder och systrar. Be för deras barn till befrielse. Många som vill ha bön, Herre. Tack Jesus att du ser dem var och en just nu. Tack att du rör vid varenda en som skriver. Just nu, Herre. Du känner dem vid namn, Herre. Kanske lite på tid just nu, Herre. Men vi bara lyfter upp dem inför dig just nu, Herre. Så vi kanske inte kan nämna dem vid namn just nu, Herre. Men du känner dem vid namn, ja, Herre. Halleluja. Och vi lyfter dem upp inför dig just nu, Herre. Och bara tackar dig för att du är den som berör dem och ger dem det som de behöver, Herre. Vi bara talar in befrielse in i varje hem som behöver, Herre. Frid in i varje hem som behöver, Herre. Frälsning åt varje hem som behöver frälsning, Herre. Helande åt varje hem som behöver helande, Herre. Jesus. Tack, Herre. Tack, Jesus. Ja, Herre. Jag känner också bara att jag vill lyfta fram och be för det här nu. Att det har kommit upp så mycket våld under ytan. Alltså som har varit under ytan men som har kommit upp liksom nu under den här. Det har varit verkligen ett sånt skifte i det, känner jag. I andevärlden. Och att all det här våldet som har brutit ut över vårt land. Där ungdomar skjuts och barn blir skurna, knivskurna och kastas ut genom fönster och dör. Och mycket blandade grejer, mycket, mycket våld och mycket, mycket sånt som pågår i hem här just nu. Som har mycket sådana grejer som har varit dolt under ytan som vi inte trodde fanns här. Men har kommit upp över ytan nu, Herre. Tack Jesus att det tas upp, Herre, för att det ska kunna plockas bort. Fader, jag bara ber just nu för varje barn, varje familj i vårt land, Herre. Jag ber om ett beskydd, Herre, om att inget barn ska få behöva gå igenom ett sånt. Det som vi bara fick läsa och höra nu för några dagar sedan om de här barnen som blev knivskurna och sen nedkastande från balkongen, Herre. Ena barnet gick bort, Herre, och den andra ligger på sjukhus. Jag vill bara lyfta upp det här barnet just nu som ligger på sjukhus, Herre. Bara lyfter upp den inför dig just nu, inför din tron, Herre. Du vidrar och kommer med din frälsande hand, Herre. Du skickar människor som älskar dig i det här barnets väg, Herre. Han var 10 år, tror jag. Herre, att du bara ska få komma, Herre, till det här barnet, Herre. Och till så många andra sådana här familjer, Herre, i Sverige. Också det här våldet, Herre, som har brutit ut över vårt land, Herre.
Jag bara ber om en nåd för Sverige, Herre, just nu. Jag ber om en nåd för våra ungdomar, Herre. Jag ber om en nåd, Herre, för våra unga, Herre. Jag ber om ett beskydd, Herre, för våra ungdomar i Sverige, Herre. Jesus, jag bara ber om det. Jag bara ropar på ditt blods beskydd, Herre, för våra ungdomar. Att de inte ska få kliva in i det här, Herre. Jesus, kom med ditt beskydd, Herre. Ja, Herre, jag bara ber också det här budskap Camilla fick också här nu, Herre. Att det som du vill tala till oss, Herre. Det som du vill förmedla till oss, Herre. Jag bara tackar dig, Jesus, att du talar. Och tackar dig, Herre, att du bryr dig så mycket om oss, Herre. Att du aldrig ger upp på oss, Herre. Att du fortsatt om och om igen, Herre. Drar oss till dig, Herre. Och nu ännu en gång som en nation, Herre, och som också för Skandinavien också, ber vi, Herre. Tack, Jesus. Du reser upp tjänare, Herre, tjänarinnor under hela Skandinavien, Herre. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Tack, Herre. Tack, Jesus. I Jesu namn ber vi. Amen. Amen. Vi vill tacka er som har varit med oss under den här kvällen och följt med oss och sett på programmet, och du som också sänt in dina gåvor. Bara tacka en gång till dig. Som sagt, vi just nu kände att det var väldigt viktigt att ta upp det här budskapet från Herren som bara vill komma till dig, och till dig också där hemma. Så att därför så blev det lite kortare i bönen idag, men vi vill höra vad Herren har att säga till oss. Så att vi bara vill önska er allt gott där hemma, alla ni som har följt med och kollat på kanalen. Vi vill tacka dig, Camilla, att du har varit med oss en gång. Så fantastiskt, och tack för att du lyssnar in till Herrens röst och alltid vill att känna honom. Tack så mycket. Då säger vi så, tycker jag. Det blir bra avslut. Okej. Hej då.